Känn er mycket varmt välkomna till Studio 10 Mila 2020. Vi börjar med sköna startbilder från 2019. Glimåkra och Östra Göinge. Ett drygt år sedan, där i slutet på april, då såg det ut så här. Nu skriver vi lördagen den 2 maj 2020. Och vi hade vid den här tidpunkten redan hunnit med att gratulera två segerlag där i Tranbygge utanför Kungsängen. För både ungdomskaven och damkaven hade vid den här tidpunkten varit avgjorda. Det hade vi naturligtvis hoppats på, men verkligheten blev en annan. Vi fick istället ett virus på agendan som omkullkastade det mesta. Alla är vi påverkade och vill inget hellre än att komma igång och ut på den andra sidan. Den dagen kommer, den tiden kommer, och just för att detta är tiomilalördagen 2020 så ska vi ändå bjuda på några timmars skön tiomilakänsla. Vi har bullat upp med härligt medaljstinn gästlista. Vi kommer att ha tävlingar med finfina priser och vi kommer att bjuda på många sköna tiomilaminnen som ni alla har skickat in till oss. Mycket varmt välkomna. Vi sitter på Lugnet i Falun, skådeplatsen för 10 mila 2016, fyra år sedan. Och jag är inte ensam här i studion, för med mig under den här aftonen har jag både Kajsa Risby, OK Kåre, Falun, och Eskil Kinneberg, IFK Göteborg. Varmt välkomna, hörni. Tack. Ja, idag skulle vi ha sprungit 10 mila. Du hade nog klarat av din sträcka redan, Kajsa. Vad känner du? Att det inte blir någonting i år? Alltså det, jag tycker man liksom anpassar sig till förändringar. Det är så. Och vi har ju liksom, alltså det är ju inte så nytt. Vi har vetat ett tag att det inte skulle bli. Alltså jag tänker redan när det här började liksom, och det blev mer och mer restriktioner, så var ju lite, hade jag lite på känn att det här kommer ju inte att gå liksom. Nej. Men det är klart att det är jättetråkigt. Ja. Och jag tycker framförallt att det är jättetråkigt för alla arrangörer, för det är ju inte lite jobb man har lagt ner på den här typen av arrangemang. Mm. Så det jag lider med dem, kan jag säga. Och Eskil, IFK Göteborg var på jakt efter ytterligare en seger den här våren 2020 i Kungsängen och Tranbygge. Blev ingenting. Hur har ni tagit det här i IFK Göteborg? Ja, det är nog många som tycker det känns lite tomt och konstigt nu. Det är ju höjdpunkten under våren och det vi pratar om på alla träningar under vintern. Och det känns ju väldigt konstigt att det inte blir någonting nu. Mm. Men du har också liksom gillat läget någonstans. Man måste ju ändå göra det. Ja, och det är inte helt nytt om ni har vetat det ett tag. Men det är klart, när man fick beskeden så man hade väl fattat att det lutade ditåt. Men det var ju väldigt tråkigt när man fick höra det. Mm. Eskil och Kajsa finns med oss under kvällen här. Plus många, många gäster naturligtvis. Men låt oss börja från början. För vi firar alltså 10 mila, firar 75 år. Startade alltså 1945, precis i samband med freden efter det andra världskriget, i samma veva faktiskt. Och det här året 1945, det var inte bara 10 mila som föddes då, utan även Pippi Långstrump och Moomin, ni vet, Mumindalen, Tove Jansson, 1945, 75 år sedan. Så här såg faktiskt inbjudan ut, hörni, till den 10 mila bukaven som avgjordes i slutet på april. Ni ser datumet där uppe. Och här sprang man ju ända fram till 1966 faktiskt. Så var det ju så att man startade på ett ställe, växlade på ett nytt och så fick man resa runt helt enkelt. Och här startade man alltså Uppsala högar, strax utanför Uppsala, gamla Uppsala. Och målgången var på Enbybergs IP. Ni kan notera förresten här, kartor ser ni en liten bit ner där på den här inbjudan. Medföres av de tävlande själva. Så var det på den tiden. Man fick också rita in naturligtvis. Och det var 100 000 del och 50 000 delar som användes för att ta sig runt den här 10 milibukaven den första. Som förresten Hellas vann, det kanske ni har koll på. Även ett PM skickades ut någon vecka innan tävlingarna. Så ut så här. Och bägge de här publicerades i Stockholms-tidningen och Aftonbladet som ingick i samma koncern. Och här ser ni lite mer detaljerat då när var och vilka kartblad man skulle ta med sig. Som alltså man fick ta med sig själva då de här olika kartorna för de 10 sträckorna. Vi flyttar fram, hörni, från 1945 till 1970, för då var det så att man firade 25 års jubileum. Ingvar Ritzell, 10 mila vinnare med Rotebro IS en gång i tiden förresten, även ordförande i Svenska Orienteringsförbundet. Han skrev då en mycket visionär text om framtiden i den här skriften. Lyssna här, här citeras det. Tänk om 1995 års segrare, han tittade fram alltså 25 år, heter OK Riobamba från Ecuador.
Detta kan innebära att första sträckan går i Sverige, andra sträckan på Sein och så vidare. Hela tävlingen kan följas på en av de 30 tv-kanaler som man har att välja på i World TV. Växlingarna sker genom att man tv ser när föregående löpare går i mål på sin sträcka. När de 10 bästa lagens löpare gått i mål på slutsträckan så flygs alla löpare i de 10 bästa lagen till världshuvudstadien Utopia. Där sker prisutdelningen. Och samtliga löpare då, 1995, erhåller 20 milas 50-årsplakett. Den som lever får se, avslutar Ingvar Rydsell den där lilla visionära texten alltså i 25-årsjubileumsboken då, 1970. Vi är inte riktigt där, va, Kajsa? Nej, allt stämmer inte helt. Inte helt. Han tittar ändå fram bara 25 år. Ja, jo, fram till 95. Men jag tror Eskil, du nämnde någonting som faktiskt stämde. Han pratade om storbildsskärmar och grejer. Ja, och då, så han var lite rätt på det. Där är han rätt på det. Ja. För då 1970, då hade vi 2 tv-kanaler i Sverige. Det var vad man hade det utbudet. Jag var med på den tiden. Ja. SVT 1 och SVT 2 helt enkelt. Eller TV 1 och TV 2. Vi flyttar ändå fram till 1995, hörni. 50-årsjubileet då som sprangs i Riala. Och det här var faktiskt ett märkesår. För här var det så att första gången man använde elektronisk stämpling. EMIT gjorde sin entré i samband med 10 milen 1995. Och det häftiga här, som jag minns mycket, mycket väl, det var första sträckan i 10 mila. Den var rak här. Mörkt var det också. Och Björn Rundlöv från Väsby, de hade en långsträcka nämligen i början. Han hade en ledning på 10 minuter nästan vid den första kontrollen. Ni ser själva här sträckan upp till den här kontrollen långt ner till vänster där i bilden. Så ser ni hur klungan gjorde, den stora klungan alltså. Och Björn Rundlöv höll nästan undan hela vägen fram till växlingen. Han var 40 sekunder efter växlingen, så att det var en kanonstart för Väsby OK och Björn Rundlöv. Men det var väldigt, väldigt dramatiskt med den där raka sträckan där 1995. Som sagt var, det var en liten historieresa för att komma in i den rätta feelingen inför den här sköna kvällen Studio 10 mila 2020. Under veckan har vi haft en tävling på 10mila.se. Den är öppen en timma till. Fram till 19.00 har ni chansen. Och det är ett formulär på hemsidan där som ni ska skicka in det svaret. Och det är den här pannlamsfrågan. Här har ni ju bilden. Här har varit alltså ute och fota från ett ställe. Och fota rakt in mot en reflex då. Och här används en Vega 5000-lampa. Det är det som står på pris också nämligen. Ni ska gissa avståndet från den här bilden fram till reflexen. Det är er uppgift. Och vinnaren, den som är närmast, vinner alltså en pannlampa från Mila värd över 5000 kronor. Eskil, hur långt bort är det? Jag tror det är 48 meter ungefär. 48? Okej. Okay. 0,5. Kajsa, du har ju ingen större erfarenhet av nattorientering, eller? Nej, jag har ju inte det. Vad är din känsla då? Ja, jag vet inte. Jag kanske lägger mig någonstans där kring det Eskil uppskattade. Säg 50 då. Ja, okej. Okay. Ja, vi får se. Jag har ingen aning. Jag ska inte ens gissa, tror jag faktiskt. Men ni gissar. Och 10mila.se är alltså adressen. Där har ni ett formulär för att hitta in till den tävlingen. Och den stänger klockan 19.00. Och sen kommer vi presentera vinnaren samman med att vi pratar med pannlampstillverkaren. Och vi ska prata reflexer. Det blir intressant. Vissa vill få bort reflexerna nämligen. Det kan bara tipsa om det inför fortsättningen. Nu hörni, ska vi ta oss till den tänkta skådeplatsen för 10 mila 2020. Där i Tranbygga, alltså utanför Kungsängen. Det avgjordes ju en 10 mila där tidigare. Nästan exakt samma arenaplats faktiskt som var 1981. Snöglopp annars, vi återkommer till det om en liten stund vad gäller 81 års upplaga. Men nu är det alltså 2020 års upplaga. Och vi har skickat ut en löpare, ni vet, rekommendationer, restriktioner från Folkhälsomyndigheten. Det gäller även för oss. Vi har skickat ut legendaren verkligen, Lars Palmis Palmqvist. Han ska få köra en sträcka. Den är fiktiv, men ändå i exakt samma terräng som ni hade bjudits på den här våren i Tranbygg och den här dagen framförallt. Och tillsammans med reporten Henrik Persson så finns han där ute. Så att låt oss nu ta oss till Tranbygge för en skön 10-mila känsla. 2 personer är de där. Med oss på Tranbygge på ett tomt fält. Här skulle 10 mil ha gått nu. Och jag har Lasse Palmqvist med mig, en av banläggarna till årets 10 mil som skulle gått då. 1981, då avgjordes också 10 mil här ute. Vad minns du av det?
Nej, det var en besvikelse för oss. Vi hade ganska bra lag, men tyvärr så var det så att jag tror att det var journalisterna och tv ville ha bra bilder, så att man hade ingen bro över den här stora bäcken som går här. Och medfört alla var tvungna att vada över den, så att man tyckte att klöpare blev jäkligt kall då. Och gick en fot precis i backen där uppe, så vi var tvungna att bryta. Så jag satt och sov i bilen där och sen åkte jag hem innan det var slut. Så det var lite trist faktiskt, just när vi hade så nära hemifrån och allting. Så att, nej, det var tråkigt tid för min del. Jag kan förstå det. Det var väl inte det bästa vädret? Nej, det var ju snö i luften. Jag vet, första maj det året, då var det 2 decimeter nysnö på Ravinsten. Nu hade du ju som ett undan, men det var ju fortfarande snö i luften och kallt. Ja. Det låter som ett riktigt jäkligt väder att ut och springa i sådär mycket natten också. Ja. Om vi ska ta oss ut i skogen idag, berätta lite vad som väntar där. Ja, nu kommer vi köra en sån fiktiv bana, ingen riktig bana som vi hade tänkt oss. Men det är typ de sista sträckorna på herrarna, eller även lite damkabelterräng också som vi kommer ut och köra i. Vad är det för typ... Vad är det vi kommer att se? Vad är det för vi ska ta fasta på när vi springer här uppe? Ja, det är den fina terrängen och hur fina flacka berghällarna är när man kommer upp på den här platån. Och, det är ganska svårt att orientera sig hela tiden och hålla riktningen. Det är jätteviktigt. Det är det man måste tänka på. Ja, det ska bli spännande. Vi ska dra ut här och tillbaka till dig, Per. Vi tackar för det. I samband med det här tänkte jag att vi ska ta en fråga faktiskt, för att det här är ju intressant. Lars Palmis Palmqvist, född 1961, det kan ni få som ett liten information med er. För frågan vi ställer nu, det är den första frågan, och här kan ni vinna ett par riktigt, riktigt fräscha NV-skor. Eskil ska berätta lite mer om dem alldeles strax här. Men frågan då, som vi ska få här, det är helt enkelt, hur lång tid kommer Palmis ha på den här sträckan? Alltså, hur lång tid kommer Palmis ha på den här sträckan? Den är 10,8 kilometer lång. Ni skickar ett mejl till studio.se@10mila.se. Så gissa alltså Palmis tid på den här sträckan, alltså 10,8 kilometer. Han är född 1961, jag säger det bara. Och ett par NV-skor, hör du Eskil. Här har vi 3 par. Vilket ska man välja, tycker man? Man får välja själv nämligen sen. Ja. Vilket skulle du rekommendera? Jag gillar det här. Okej, då tar vi den. Då tar vi den. Vad är det från, vad heter den där modellen? F2. F2? Ja. Ja. Har du testat den själv eller? Ja, det gör det. Jag har testat allihop. Men jag tycker det är riktigt sköna, de här skorna. Och ja, men kanske mest av allt i tävlingsskorna, att det, ja, men när det kom, det var väldigt mycket lättare än det mest andra man hade att välja på. Ja. Tidigare så har jag sprungit en del med spikskor och så själv. Mycket för att, ja, frida skor nästan, för att få lätta skor. Ja. Tycker det är bra att man ska tävla. Men det är ett bra pris, hör du? Ja, jättebra. Ja, det är ett fantastiskt bra pris. Så att, var med nu och skicka in alltså. Hur lång tid har Palmis på den här sträckan, alltså 10,8 kilometer lång? Vi får ju svaret, för att vi hänger med hans resa här under hela sändningen. Han tar nog en viss tid på sig, är min känsla. Ja, men vi kan gå tillbaka ändå, så får ni ändå känsla av farten. För att vi har ju en sak kvar. Och det är ju budskapet. Det har vi inte glömt, trots att det inte är någon gåtim i den här helgen. Så det är ändå ett budskap som har skrivits. Och detta utav Gunilla Skönning i sorgmod faktiskt det här året. Och det är ju inte att undra på. Men vi kollar lite grann på Palmis. Och ni får en känsla av farten där ute för Palmis också. Kanske lite lättare att skicka in en gissning då på hans löptid. Så här ser det ut. Och här får ni då budskapet i samma känsla. För sommarnattens tid är trist. 75-åringen får inte fira. Orienteraren springer ännu, ja visst. Men ensam när vårskogen spira. I skog utan virus får vi atmosfär. Men tråkigt att vara så ensam här. Vi hoppas på sommaren, på höst och på vår. Till 10 mils skogar där tävlingar går. Och vi får umgås med bastu och karta. Vi längtar tills vi får starta. Mm.
Ja, lite eftertänksamt. Gunilla Sjönning, alltså journalist och medlem också i Järfälla OK, som skulle varit en av arrangörsföreningarna nu då i Tranbygge den här helgen. Vi har, som jag sagt tidigare, en mycket, mycket diger gästlista. Och nu ska vi ta och koppla upp, för att det är så det går till nu för tiden hos alla nyhetsmedier och även hos oss här på Studio 10 Mila 2020. Så vi kopplar upp oss till den första gästen alldeles strax, och vi gör det med de här bilderna. Det var uselt väder, lerigt och kallt i Kungsängen. Skogen var mera vit än vårlik. Och OK Ravinen vann med Lars Lundqvist på sista sträckan. För 24 år sedan. Ja, så såg det ut alltså, med lite kommentering också. Björn Rosendahl, en av medlemmarna i det där OK Ravinelaget alltså, som vann då 1981. De tog då sin tredje seger faktiskt på fyra år rättare sagt faktiskt. Alltså, de vann ju 77, 79 och 81 OK Ravinen. Och Björn Rosendahl, finns du med oss? Ja, där är ju Björn. Härligt! Mm. Ja, nu har vi ljud också. Underbart. Hallå Björn. Tjena, tjena. Tjenare, tjenare. Såg du bilderna från 81? Vad minns du? Det var kallt och snöigt, men det var ju en kul tävling. Verkligen. Som jag sa, Ravinen, ni var ju en stormakt på den där tiden. Vann 77 i Tyrestan, vann 79 i Enhörna och så vann ni 81 där ute i Tranbygge. Vad gjorde Ravinen så bra på den där tiden, Björn? Vad var ert recept, framgångsrecept? Det var nog att vi var ett bra gäng. Man får nog gå tillbaka ytterligare nästan 10 år innan det här och vår ungdomstid. Och vi startade tidigt med bra teknikträningar och ganska genomtänkta lösningar. Och inte bara liksom om vi springer. Fokuserar på Ja, precis. Vi har lite fördröjning, men det kan vi nog leva med. Men om vi fokuserar på 1981. Du sprang ju allt som oftast slutsträckan där. Både 77 när ni vann, 79 när ni vann. Men 81, Björn, så sprang du tredje sträckan. Vad an detta? Vad berodde det på, den att ni satte upp dig på tredje sträckan? Ja, det är lite svårt att komma ihåg så. Men det gick inte så bra året innan. Och sedan var den här sträckan lång och häng. Och vi skulle väl liksom ta i kapp inför natten. Just det, det var kort där. Ja, det här är från 1980 faktiskt, när du gick ut i led. Ja, året innan var det här i Ösmo. Ja, då gick det inget bra. Nej. Nej, du gick ut och led ner Björn och gjorde en rejäl tavla och kom in nästan en kvart efter vinnarlaget Gustavsberg då. Ja. Vad hände? Jag gick ut först, en knapp minut före Göran Andersson. Och då gick man ut i mörker för det skulle ju passa tider. Och jag är inte så bra nattorienterare, men så länge det var mörkt gick det bra. Och när det blev ljust så slappnade vi lite av, gjorde en stor bom. Och men jag deppade inte upp för det, utan då tyckte jag väl att kör jag på. Och då jag kontrollen efter gjorde en gigantisk bom. Och sen, ja, det syns ju där. Och sen kom jag ner till vätskan, det var ju kallt och fick iskallt vatten som magen säckade ihop. Och då var det liksom godnatt. Då var det godnatt, ja, precis. Exakt. Vad känner du då Björn? Inget 10 mila den här våren 2020 i Kungsängen. Vad känner du i den tid vi lever i just nu? Det är väldigt märklig tid måste jag säga. Det känns jättekonstigt, dels att inte få springa, dels att tävlingarna inte går, men även i det privata att man ska hålla något slags extra avstånd till alla människor man ser. Det är lite lustigt. Mm. Ja, annars slår det ju väldigt olika på, ja, beroende på om man får jobb och hur frisk man är. Så här. Mm. Det är krångligt. Du har ju bott i Västerås länge Björn, avslutningsvis bara. Hur nära följer du Ravinens framfart nu för tiden? Naturligtvis nära. Det är ju där man är uppfödd och skolad, så att jag följer dem noga. Kommer det bli en Ravinenseger i en nära framtid tror du? Det är mycket möjligt. Det tror jag. De har en bra verksamhet och mycket ungdomar.
Och ungdomsverksamheten är ju viktig. Jättebra Björn. Stort tack för din medverkan och ta hand om dig. Tackar, tackar. Björn Rosendahl där alltså från Västerås där han bor och verkar med en 3x10 mils seger med OK Ravinen, alltså 77, 79 och 81. Och när vi ändå inne på det här ämnet från 80 och slutet på 1900-talet så ska vi kolla, för att vi fick in ett mejl från Fredrik Tran i Järla som i slutet av det förra millenniet, alltså slutet av 1900-talet, tog fram en jury faktiskt där jag själv ingick bland många andra att plocka fram millenniets 10 mila lag. Det var en grannlaga uppgift och så här blev resultatet. Vi kan bara kika på det här. Med Christer Nilsson där på första sträckan som ni ser. Bernt Frelén, världsmästaren, satte vi upp på andra sträckan. Och så kan ni se där Kent Olsson också världsmästare. Jörgen Mårtensson världsmästare. Ni ser, det är bra folk där. Ett andra, tredje, fjärde, femte sträck. Det är världsmästare rakt igenom. Förutom några där på slutet som inte är världsmästare. Men ändå, ett lag där som plockas fram, alltså millenniets tionde lag för herrar då. Där i slutet av 1900-talet. Så blev resultatet där. I samma veva så utsåg vi också millenniets orienterare. Vem är det, tror du, Kajsa? Det var inte en herre nämligen. Nej, oj. Nu blev det blankt. Anniken. Anniken, ja. Ja, men såklart. Anniken, såklart. Ganska givet faktiskt. Ja, det var ju givet. Ja. Hon blev millenniets orienterare, Anniken Klingsta. Så kan det vara. Nu hörni, ska vi växla över till nästa gäst och nu vinklar vi oss till Uppsala. Good evening, Thierry Georgiou. Hey, nice to see you. Ah, Swedish or English, Thierry? English, as long as you don't speak French with me, I will speak English with you. Of course. How are you in this very, very strange situation we have right now? I must say it's pretty good in Sweden compared to the rest of Europe. We still can train as much as we want. So, of course, it's a bit different. All the team's activity are postponed. But still, we have it quite good there. Mm. So, we will focus on the 10 mila. Can you tell us your first memory from 10 mila for you personally? Yeah, of course. It was the first time I was running for Caleban Rusty. It was 2000. I was coming straight from the World Cup in Australia, Japan. So it was the first time I was meeting my teammates. And it was I was just 21. Of course, at that time, everyone was finished in the team. It was not that international. And for sure, it was a very special experience. The good things is like, I got pretty good results already at the World Cup in Australia and Japan, so I felt quite confident right away. And even though we were not performing that well that year because we had a lot of injuries, I think we were 27, still it was the beginning of a new adventure and it was really fun. Nice to hear. And we will show you some pictures from one of your victories in the Team Mila together with your teammates in Caleban Rusty. Which year is it? Can you see here? Watch it. Yeah, it was. I had already moved to Sweden, so it was 2013. Yep. So, yeah, it was one of my best friends in the last leg. You know, when you wake up, when you run the last leg, you never know how good your legs and what kind of day is going to be, because you always are looking first at the work of your teammates. And that day, I think I was starting second, and I really felt strong the whole way in forest. So it's not that many days during the year you feel like everything is perfect, and that day it was one of them. Yeah. It was a very, very nice run from you there, Thierry. We will go forward 3 years because we have a spectacular last leg right here in Falun 2016. What do you remember from that one, Thierry? We will show you some pictures as well. Yeah, it was not that good memory, actually, but... Thierry Chouchou! Anchorman for Caleban Rusty och Jonas Leandersson, slutman för Södertälje Nykvarn. Bägge är ju världsmästare. Thierry har några fler VM-guld, men bägge har VM-guld. Absolut. Caleban Rusty. Och här är då
Kalle Marasti just med Thierry Chauchot och Jonas Leandersson, Södertälje är kvar nu på väg ut då efter startpunkten. Vi ser här kommer Thierry. Här är Kalle Marasti. Har fortfarande en lucka. Där kommer Eskils Ginneberg och där kommer Jonas Leandersson. Titta på det här. Och det är samma ordning som vi såg senast. Det är Kalle Marasti, Södertälje Nykvarn och IFK Göteborg. Hänger på här bakom den här trion. Nu ska vi se vad som händer här. Jag Eskil på lite grann här. Han vill inte släppa iväg Thierry. Nej, han går in där mittemellan Thierry Chauchot och Jonas Leandersson. Kalle Marasti, IFK Göteborg och Södertälje Nykvarn. Ja då. Segen i 10 mila 2015. IFK Göteborg eller Södertälje Nykvarn. Det är knallhårt. Ah, what the pictures. What pictures. Thierry, what do you feel when you see the pictures? Yeah, it's exactly what I said. Like some morning, you wake up from at Tumila and you feel like you don't have the best legs. So it was one of these mornings. So it's I got a chance during the race to run away from Jonas, but Eskil was really strong that year. I don't think I will have got any better results than the third place anyway. So. Yeah, it was like this. Like you know, Tumila, it's a very special race. It's just like Ukola, you start very early in the morning, and it's the first race, basically the first important race of the season. So you are never 100% sure how the body will respond, and so it has been a little bit uneven. My performance at Tumila, yeah. There are a lot of activities right now this weekend all around the world. One activity actually is held in France. Have you seen this one, Thierry? The house villa? Yeah. Actually, I have seen one post of Frédéric Tranchant, who is also participating from Australia. So yeah, it's kind of fun, and I think at the moment everyone is missing competing. So it's a lot of stuff like this happening. Yeah. Yeah, and it's very different between Sweden and France. Also, how is it with your family back home in France, Thierry, right now compared with Sweden? Everyone is fine. So it's in France. Of course, it takes some time, but I hope quite soon it will be normal again. But I don't think they will compete anytime soon. So it's just as it is at the moment. And we look for better days. Thank you, Thierry. Take care and see you. Welcome. Somewhere. Yeah. Take care. Sometime. For sure. Yeah, soon. Thank you. Bye-bye. Bye. Thierry Chauchot där. Eskil, vad känner du när du såg bilden från Falun förresten? Du är också en loser faktiskt. Ja, det är lite blandat. Det är lite, lite bittert var det ju såklart. Men vi var också väldigt nöjda med hur vi vann första vetten och så. Men det är klart, hade jag skönt att vara lite snabbare i slutet där. Ja, men han nämnde ju det, Thierry, faktiskt, att han kände att du var väldigt stark den där dagen. Ja, det är säkert den bästa sista kan jag ha sprungit. Ja. Men Jonas var ändå starkare. Jonas var lite bättre i slutet. Ja, det var en häftig, det var en otroligt häftig 10-mila upplösning här på Lugnet i Falun 2016. Nu ska vi bjuda på ett minne, hörrni, som jag fått insänt av en tittare av 10-mila studion 2020, alltså härifrån Falun och Lugnet. Den låter så här. Ska vi se om vi får upp texten här också någonstans. Nej, vi har inte den. Då återkommer vi till det minnet, kan jag lova er. Vi återkommer till det minnet om en liten stund. Så tar vi istället att gå vidare. Och vi var ju då på 2016. Nu backar vi bandet några år till 2005. Carolina A. Höjsgård. Nu plockar jag fram lite sköna 10-mila minnen från min egen karriär. Både som löpare, inte så många minnen dock. Mm. Och som speaker. Vi tar oss tillbaka till 2005. Det är 15 år sedan nu faktiskt, 2005, när Domnarvet vann sin andra seger på damsidan. Ni vann också 2000, vi kommer tillbaka till det. Mm. Men 2005, då hade ni vunnit 2000.
varit en liten bit ner i listorna då 01, 02, 03, 04. Vad hade ni för känsla? Vad kommer du ihåg av det när ni åkte till Kungsängen då för 10 mil 2005? Jag är inte så himla bra på att komma ihåg så där detaljer innan, men däremot så vet jag ju när vi gled runt där, det var ju liksom fint väder, det var jättebra stämning och laget, vi hade varit friska och så här, så att vi var på gång liksom. Det var en av de första gångerna vi skulle kunna springa med GPS-tracking. Den första faktiskt? Ja, det kanske var den första. Det var första gången? Ja, det var den första i alla fall på stafetten, nu vet jag. Men då vet jag att det var frivilligt. Och då tog jag det faktiskt där ställningstagandet inför sista sträckan när jag såg att vi låg ut och jag antagligen skulle få gå ut i ledningen. Att jag inte skulle ta det då. Varför tog du beslutet? Jag var sjukt nervös. Alltså jag var jättetaggad och jag visste ju att det var Simon och massa andra duktiga som skulle gå ut. Och jag var lite osäker på min egen kapacitet också. Och jag ville inte ha den där extra pressen att alla skulle kunna följa mig vart jag var. Och jag tänkte att nej, jag vill vara lite mer anonym i skogen och göra det. Så det var därför. Domnarvet fick upp i ledningen redan på andra sträckan. Susanna Matsushova som tog upp i ledningen. Och du fick gå ut först. Ja. Men som du sa, du visste det att där bakom, på var det en dryga minut? Ja, någonting. Det var bara en minut. Ja, en minut ungefär. Ner till Simone Nigli då, som gick ut en minut bakom dig. Ja. Hur hanterar du sånt där? Jag var såklart jättetaggad, men jag var väldigt, väldigt nervös. Jag brukar inte vara så här superduper nervös, men då var jag verkligen superduper nervös. Det var ju ett fantastiskt läge, men det är så stafett. Man vill ju verkligen inte göra någon besviken då. Då springer man ju för hela laget. Då springer man inte bara för sig själv. Så jag var väldigt fokuserad ändå, men hade en bra känsla. Och självförtroende borde du ha. Simone vann ju alla guld i Schweiz, VM då 2003. Du vann långdistansguldet i Sverige 2004, året innan. Ja, ni var världsmästare inne bägge två där som skulle göra upp om segern. Ja, men meritmässigt och så som det hade börjat 2005 så var ju hon faktiskt rätt så överlägsen mig så. Men stafett är stafett. Hur hanterar du då situationen? Du rycker kartan och drar iväg. Ja. Vad händer? Rätt så tidigt på banan så kommer jag ihåg att jag såg Simone. Vi hade inte samma kontroll, men jag såg henne och så tänkte jag, okej, nu är hon i kapp. Nu gäller det bara att liksom ta sina kontroller och fokusera på det som jag kan påverka. Så jag var relativt lugn och det gick rätt så bra. Och även när hon hade kommit i kapp så hade jag liksom inte gjort något misstag direkt. Men sen så var det ju inför, men mot den här, det avgjordes ju vid 11:e kontrollen. Mm. Men på väg dit så var det var en lång sträcka. Och då vet jag att man började känna så här, det här kanske kommer att avgöras i en spurt mellan oss. För ofta så vet man ju att det brukar avslutas med gemensamma kontroller. Och då sprang vi på en skogsbilväg. Och då vet jag att vi sprang alltså, fast det var hur mycket space som helst, vi sprang parallellt med varandra och tittade på varandra så här. Och kände på varandra rent löphastigheten. Och jag vet att vi som sagt var att våra blickar möttes. Så jag kände så här att jag ska inte vika ner mig i en eventuell spurt. Men du sa ingenting? Nej, sa ingenting. Vi sa ingenting till varandra. Men vi tittade på varandra så här. Och sen så vek vi av från den där skogsbilvägen in i skogen. Och jag hade en klar... vi skulle ha en liten sten i ett grönområde. Rätt så svår kontroll. Men jag hade ju sett på kartan att det var en liten höjd strax innan, vad jag kommer ihåg. Och jag vet att hon stack ner lite innan den här lilla höjden. Lite rakare emot. Men jag bara, nej, jag ska fasen ta den här och säkra upp. Och vara vid höjden och sen vika ner. Så att jag fullföljde mitt vägval och smög ner och fick den där kontrollen. Och hörde ju att hon var några steg liksom till höger om mig. Jag la ju... Det låter ju på sportident. Liksom när det piper ju. Mm. Och jag bara la ju handen över dosan. Det hjälper ju inte. Men gjorde du det? Ja. Alltså jag böjde mig och så la jag handen över. Och så bara... Stämpla så tyst som möjligt. Så snabbt som möjligt. Och sen så bara tog jag ju och så körde jag genom grönområdet. Bara...
mot nästa kontroll, bara riktningen, så att hon inte skulle höra. Och sen när jag kom ut från grannområdet, då var det rätt så öppen, det var lite så här myrmark och sånt, då vände jag mig om. Så såg jag så här, nej, hon har inte kommit ut från grannområdet än. Och nu gäller det att bita ihop här sista biten in mot mål. Och glädjen gick inte att ta miste på när du kom in på arenan, för du vet att du är först i det läget. Ja, jag visste ju att jag var först. Och då så fick jag... Det var helt spontant. Man kunde tro att jag hade tänkt igenom det innan, men det hade jag ju inte. Det var ju en skjutvall. Och då bara kände jag kände en sån extrem glädje. Så jag bara hoppade upp på skjutvallen och vet att jag ställde mig så här bara med... Yes! Vi vann liksom. Det var en grym känsla. Och sen så se hela laget. Mm. Och verkligen kunna defilera i mål. Nej, jag måste säga att jag tycker att det är ett av de fräckaste och häftigaste segergesterna genom alla tiomiljatider faktiskt. Ja, och... När du tog den chansen där. Ja, jag tog den chansen och det var helt spontant. Men det kändes bara så rätt. Jag var ju hur nöjd som helst. Jag hade ju faktiskt liksom avgjort mot den som var bäst i världen. Carolina A. Höjsgård är alltså om dramatiken där 2005. Också det faktiskt i Kungsängen. Också en del av det området som hade tänkt att användas nu den här helgen. Alltså för 10 mila 2020. Men det var ju en duell där mellan Carolina A. Höjsgård och Simone Nigli alltså om segern. Simone då i Ulricehamns OKs dress och Carolina då för Domnarvet. Och varför inte koppla upp Simone Nigli och höra hur hon har det just nu och vad du minns, Simone. Hej och välkommen! Hej! Hej. Vad minns du om 2005 och den här duellen? Ja, jag kommer såklart ihåg den här duellen och... Jag vet att jag hade GPSen på mig och när jag irrade runt i det här gröna så tänkte jag nej, mina klubbkompisar ser nu hur jag irrar runt och Karo har stuckit iväg och ja, det var tråkigt där inne i det gröna. Jag förstår det. Med alla dina 23 VM-guld som du har tagit genom alla tider, vad betyder 10 mila för dig, Simone? Ja, de stora stafetterna, de är alltid jättestora och som Karo har berättat att vinna med ett lag, det är jättestort och jag kan inte jämföra en VM med 10 mila eller Jukala, det är något helt annat, men det är jättehögt i listan. På plats hemma i Schweiz, Simone, hur har ni haft det under den här pandemin som även har drabbat alla verkligen? Hur har det drabbat er i er familj? Ja, det är mycket speciellt kan man säga. Så vi har skolor som är stängda, alla restauranger. Vi får vara ute, det är skönt. Vi får träna men bara ensam. Så inte med klubben, inte med laget. Och det är... Ja, det är speciellt och också jättetrist att man saknar alla sociala kontakter såklart. Och nu hoppas vi att det öppnas lite om en, två veckor har de sagt. Det låter skönt det. Ni har ju haft och har, tror jag ändå, fortfarande planer på att flytta till Sverige under ett år. Jobba här i Sverige och bo i Sverige. De planerna står fast för er? Ja, just nu håller vi på de här planerna. Vi hoppas att kunna resa till Sverige i mitten av juli hade vi tänkt. Men ja, det är lite så där. Man tänker ju, får vi åka i somras eller inte? Men ja, vi hoppas att vi kan åka i juli i alla fall. Varför vill ni flytta till Sverige ett år, familjen Nigli? Ja, det var alltid i våra tankar att flytta ett år till Sverige eftersom ja, vi bara gillar att vara där. Och vi vill också visa våra barn en annan land, en annan kultur och att de får chansen att lära sig svenska också. Det låter fantastiskt. Vi får ju se hur det blir här med allting framöver. För allting står ju still nu när vi kommer ut på andra sidan så att säga. Simone, vad ser du mest fram emot? Att träffa alla kompisar och min familj också.
Och det är ju, vi har inga orienteringstävlingar just nu och det känns verkligen ledsen att man inte får vara med alla orienteringsvänner. Och jag tror det är den sak som jag saknar mest. Det låter bra, Simone. Hoppas vi ses framöver. Hälsa familjen, ta hand om er verkligen och stort tack för att du var med här ikväll. Ja, tack och ha det bra allesammans. Tack snälla Simone Nigli där, alltså världens bästa orienterare genom alla tider. Simone och Karo, kommer du ihåg den där duellen 2005, Kajsa? Nej. Det gör jag inte. Men man slås ju av. Det är ju spännande att höra just hur Karo berättar att Simone var mycket mer liksom, på pappret då, mer meriterad. Och hur viktigt det är just det här med iskylan. I just det här, den som springer som avslutare. Mm. Det tycker jag är kul att höra. Jag tänker för dig, Kajsa, du springer i OKK-Åre. Ja. Ni har inte vunnit 10 mila. Ni är ett bra lag. Mm. Men du känner väl också det här, den här duellen, så att säga, den här stafettkänslan man får ändå någonstans i kampen om placeringarna? Ja, alltså jag tycker ju när det gäller liksom stafetter så det är ju det som triggar. Mm. Jag gillar ju det här liksom, att det blir man mot man, kvinna mot kvinna. Jag blir jättetriggad av det. Jag tycker det är absolut roligaste med stafetter. Och jag springer ju ofta, eller jag har ju nästan bara sprungit så här mellansträckor. Mm. Långa dagen ofta. Och alltså det är ju någonting speciellt just där man får hela tiden återkoppling på hur det går. Man ser en rygg dyka upp och så här, men jag vet ju att hon gick ut före mig. Eller i värsta fall då tvärtom. Men förhoppningsvis liksom. Så att det är ju något väldigt speciellt. Jag gillar verkligen det. Ja, det tror jag många verkligen kan skriva under på. Vi ska köra ett minne. Jag kommer tillbaka till det andra minnet jag pratade om tidigare om en liten stund. Men vi tar det här minnet nu istället, insänt av Kerstin Kärnlund från Ronneby OK. Hon minns framförallt fiskesån 1978. För då var det så att Ronneby OK blev faktiskt tvåa där. Det är ju deras bästa placering någonsin. Hade en enorm kamp med Monica Andersson som sprang för IK Jarl som sprang hem den där segern. Ska vi kika också på hur det såg ut den här kartan där för Kerstin och Monica. Så här såg det ut i fiskesån 1978. Det var skillnad, hör du, Kajsa. Alltså ja, kartor, man ser att det är ett tag sedan. Ja, absolut. Det är svårt att springa på sådana här gamla kartor för oss nu som är vana vid bättre. Men finns det någonting för er? Finns det några gamla ni kan använda då och då, eller? Ja, jag har faktiskt gjort det. Jag bodde ett tag uppe i Östersund och då sprang jag ibland på lite äldre kartor. Kanske inte så här gammal, men det har jag gjort. Mm. Men man får tänka annorlunda. Ja, verkligen. Fiskeså alltså 1978 då Gustavsberg vann 10 mila förresten och alltså IK Jarl före Ronneby OK. Tack Kerstin för det minnet. Nu ska vi minnas någonting annat och vi tar oss tillbaka några år i tiden bara för det här är sköna bilder från 2016. Vem är det som är loket här? Det tamper en pyr inte. Och sen är det jävla. Sen är Södertäljen i kvarn och Lillomarka. Och det är ju tre lampor. Stämpeln tog inte. Jävla sno. Pyr inte. Här snackar de ihop sig. Talar om att du måste stämpla här grabben. Annars räknas det inte. I den vita tampen pyr inte tröjan. Södertäljen i kvarn är precis där bakom. Andro Blanes Reig. Och så som tredje länk då i den där gruppen har vi i svart också. Det är ju Allan Densler. Ja, Allan Densler, precis. För jävla. Och då är det faktiskt Södertälje kvar som är första borta. Andro Blanes Reig. För Elias Koka, Tamperen Pyrentö. Och med där också jävla med Allan Densler. Med tuff. Ja, så såg det ut alltså här på Lugnet i Falun 2016. Den långa natten och loket den där natten var ju Elias Koka, Tamperen Pyrentö. Hello Elias, how are you? Hello, I'm good, thanks. What do you remember from this fantastic långa natten here in Falun 4 years ago? Yeah, as we can see there was most of the leg, there was 4 lamps in a forest and we were doing good work with Alain, Andreu and Dane there. And we saw also that I had some problems to punch with the SI unit there back then. But only good memories, I think, for me.
But the long night, do you like this special, very special leg in Team Ila? Yeah, definitely. It's the greatest one, I think. Yeah, I really like it. Is it important? I mean, Team Ila Kaven, is it important for your club, Tampereen Pyrinten, and how important? It's hard to say, but of course it's not that important than Jukola, but it's coming right after that. How are you doing these times, Elias, with this corona pandemic? How is it in Finland? I'm quite okay, and the most important, my family and the closed ones are held as well. So, and basically my life hasn't changed that much. So, yeah, I'm doing fine. Great. You sent me an email, Elias, about your best Team Ila memory. Tell us, what is it? Yeah, for myself, I think it's the Jarkko Huovilas run 2004 in Kolmården, the long night run when he was able to run away from the others. And I think it's one of the greatest personal performances in relay orienteering. Yeah. Do you remember his clothing? Actually, I don't remember that race. I was only 10 years ago. It was all ago. Black. It was all black. He was running in all black. Yeah. So, tonight, you and your teammates in Tampereen Pyrinten has something to do. What are you doing tonight? Yeah, unfortunately, we were already deciding before we know about this evening that we are going to have last year Jukola documentary movie night. Our video team has produced 2 hours, 21 minutes full evening movie from last Jukola, and we are going to watch it like online and then separately from our homes, and then maybe having some discussion about it. Yeah. It's for the wall club, and we are having quite many viewers, I think. Great to hear. Thank you, Elias, and take care, and see you somewhere in the future. Yeah, thanks a lot. Bye. Tack, säger vi till Elias Kokada, Tampereen Pyrinten alltså. Och vi minns framförallt långa natten då 2016 här på Lugnet i Falun när han sprang en alldeles fantastisk långa natt där för TP Elias Kokada. Nu säger vi välkommen till studion till Kalle Dahlin som har smugit in här. Bor ju Falun, har inte så långt att ta sig hit till studion här uppe på Lugnet i Falun. Hallå Kalle. Tjena. Hej. Nu tänkte jag prata 10 mila minne med dig. Och kanske inte så där goda minnen för din personliga del. Nej. Men det är ändå viktigt att plocka upp det här, tänker jag. Vi måste bearbeta det. Ja, som inte jag har gjort det, menar du? Ah, okay. Ja, okej. Vi ska backa bandet till 1998. Rudan, Haninge. Där Leksands OK var uppe och verkligen... Ni blev ju tvåa till slut. Ja. Nej, men vi var ganska unga och oförsörda då. Vi trodde verkligen på att det här är ju hur bra som helst. Så vi kan ju sopa hem det här utan problem. Så vi la upp en strategi att men vi hänger med i täten om fyra, fem första sträckorna. Och sen var femte sträckan en hängsträcka, en ganska kort hängsträcka tror jag. Och så där skulle Per Möller, en kille, springa. Och han skulle sen, när han kom in mot arenan, ge mig en liten lucka på bara 20-30 sekunder ut på sträcka 6. Och då var det bara att köra. Och så skulle vi skapa lucka där och sen skulle vi hålla den och defilera in bara. Vi kikar på lite bilder så ska du få en liten recap här från 1998. En terräng där dagsljus inte är någon större hjälp. Ett sammelsurium av små mossar och branter. Förvillande och förödande detaljrikedom. En miljö som gjord för Stockholmsklubbarna, men det är ungdomliga Leksand som sätter fart på tävlingen. Talangen Kalle Dahlin rycker loss på sjätte sträckan. Ett par kontroller senare vänder han kartan upp och ner och förlorar 10 minuter.
är det faktiskt framtidslaget Leksand med slutmannen Niklas Jonasson i blåvit-röda dräkten som blir bästa svenska lag. Ja, så blev det. Halden vann ju där 1998 före Leksands OK. Men som sagt var, vi pratade här, jag tror både Peter Jonsson och Johan Eiborg tror vi hörde på det här inslaget. Men 10 minuters boom pratar de om där. Och det är den vi ska fokusera på nu lite grann. Mm, nej, men roligt. Ja, kul. Ja, vi tar fram den här kartan så ska ni få se samtidigt som Kalle försöker förklara vad som hände. Så här ser det ut. Eller här såg det ut. Kalle. Ja, nej, men det, allting fram till det där gick ju jättebra. Det, alltså, planen som vi hade att jag skulle... För, jag men var väl rätt bra liksom. Så jag skulle väl kunna springa fort på den där sträckan. Och så gjorde jag det och så fram till 12:an gick jättebra. Och jag såg ju ingen eftersom jag fick den där luckan på 30 sekunder. Och sen ja, men in till kontroll 13 och så satt väl någon radiosporten eller någonting där. Exakt, så var det faktiskt. De satt ju precis där, Leif Larsson och Anders Järrud. Ja, okej. Okay. Så jag hörde någon som bara, nu är täten här, då är Leksand fortfarande. Och nu sätter vi igång en klocka. Och jag stämplar och bara, tjena, dra vidare. Och så, ja men jag gör ju 180 grader, passar kartan. Upp och ner, vänder ju inte kartan upp och ner. Så jag ser baksidan, utan jag vänder ju 180 grader. Mm. Och sen drar iväg och får väl det att stämma hyfsat. Jag skulle förbi någon, ja men det är väl någon brant där. I början stämmer det ju. Ja. Men sen stämmer det inte längre. Nej. Och ja, lite panik sådär, men det springer och springer och springer. Jag, ja, det löser väl sig. Jag skulle ju mot något gult. Ja, jag såg det. Ja. Så. Eller någon halvöppen marg. Men den kommer väl. Den kom ju aldrig. Och sen... Och jag sprang och sprang. Och sen springer jag på någon som jag känner igen. En kille från Hedemora. Så jag frågar honom. Vet du vad jag är? Nej. Inte jag heller. Jävla synd. Och så fortsätter en stund till. Och sen läser jag in mig där nere på kraftledningen stigen och börjar väl inse att det här tog tid. Mm. Ja. Och sen ja men tillbaka, så då tror jag vi var 6-7 minuter efter täten eller något. Mm. Så sen efter det där gick det väl också rätt bra. Så det var just den där lilla kråkan. Mm. Ja. Men hur jobbigt har det här varit för dig? Den här har varit tuff. Ja, men absolut. Alltså, det är ju sånt som kommer tillbaka lite ibland. Alltså, fortfarande? Ja, men nu, bara för att vi skulle göra det här så har jag väl tänkt på lite grann. Men... Ja, vi har påbytt dig lite grann. Jo, tack. Men, ja, men ibland gör ju det. Och det som är lite konstigt, att för ibland så har jag ju sprungit bra också. Men det är de där gångerna när man har gjort bort sig eller gjort illa sig eller där man inte fick det att bli som man hade hoppats. Det är de man kommer ihåg mest. Mm. Eller som, ja, som så, lite grann. Så, att, så jag har tänkt på 98 några gånger. Men vi blev ju ändå två. Så det, ja, var ju, det var ju 9 pers som sprang sjukt bra. Mm. Och en som sprang riktigt dåligt. Mm. Så att, men ja. Ja. Så gick det den där gången. Ja, så gick det den där gången. Eskil Kajsa, har ni gjort några jätteblunders i viktiga lägen? Ja, det har jag säkert gjort. Ja. Jo, men jag har lite mer tur än Kalle hade. För när vi vann Jukkola så gjorde jag en ganska stor en i början där. Och Daniel Hovman sprang förbi. Så det, jag kom undan lite lättare, hade jag tur. Det kommer jag ha gått. Jag hade väl lite panik när det stod i skogen där och inte visste helt vad det var. Ja, jag förstår det. Paniken kommer ju smygande. Kajsa, du då? Alltså, nu låter jag skrytsam, ja, men jag kan inte komma på att jag har gjort det. Däremot blir jag lite nyfiken på när du kom på vad det var. Om du skulle beskriva dina känslor då, Kalle. Ja, just det. Vi pratade om det innan lite grann. Så här, hur vi känner. Jag tidigare, så jag var ganska yvig och kanske inte helt politiskt korrekt kanske när jag uttryckte vad jag kände. Och jag minns faktiskt inte om jag gav på och skrek där ute i skogen, men jag har ju gjort det när jag kom i mål andra gånger. Så. Men jag borde säkert ha sagt något välvalda ord. Jag fick otroligt mycket skäll av mina föräldrar någon gång efter något, 5 dagars tror jag det var, där jag inte gjorde som man... Alltså. Nej, jag kan ha sagt något tokigt. Okay, okay. Ja. Jag kommer faktiskt på nu, när jag sprang, vilket år var det då? Det var ju uppe i Lahti, Vänla. Mm. Då var det ju någon sån här helt, tycker jag då i efterhand, helt omöjlig sån här gropterräng. Och jag har aldrig varit så vilsen i hela mitt liv. Så då, det var riktigt dåligt, men det var inte ett avgörande ögonblick. Nej. För vi hade allihopa sprungit så himla dåligt. Okej, okay. Det var inte eran terräng helt enkelt. Jag sumpade ju egentligen inte någonting. Nej. Så var det. Ja. Det är bra. Tack Kalle för nu.
toppen. Mycket bra, underbart. Och vaska fram Rudankartan också, mina gamla hemtrakter verkligen. Nu ska vi backa bandet till 2010. Så du så här. Så där ja, då är starten igång och här kommer de nu. Ska alltså runt den här första kurvan. Oskar Andrén. Och de springer fort just nu. Nu är de 1,5 minuter före tidsschemat. Och nu är de uppe vid en brantfot här alltså, stämplar just i detta nu. Tampen är inte OK tisaren. Lite loss här, de här två grabbarna. 26,5 minut. Ja, de är 1,5 minut före schemat. Ungefär. Och vi är ner. Den här första sträckan, Oskar André för OK tisaren kommer att vara två. Och ser Roland, de kommer med solsken. Ja då. Underbart. Härligt. Ska vi säga hallå också till Oskar Andrén, OK tisaren, två in på den första sträckan. Och Oskar, berätta, hur var det där ute? Lite orienterat, så det var inte så stora problem. Men det var bara att hänga på och vara med på kartan, så var det lugnt. Hur mycket har du orienterat själv, eller hur mycket ryggar blir det på en sån här första sträcka, tycker du? Ja, det är klart det blir många ryggar, men ibland så det är gafflat bra, så man har ju legat själv lite också. Men det var jag och Tamperen Pyrinte som låg i en egen klunga, man säger. Men vi körde lite om varann så. Ja, Oskar Andrén för ganska precis 10 år sedan faktiskt i Finspång 2010 där för OK tisaren på första sträckan. Och så här ser Oskar Andrén ut då 10 år senare, nu från Norge och Trondheim. Hallå Oskar. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Ja, känner du igen det där? Kommer du ihåg det där? Ja, det minns jag mycket väl. Det var ju det första stora som hände min karriär, kan man säga. Vi hade ju snackat lite om det i laget innan, att, ja, med, framförallt med Jonte Aronsson, att det var först in på första sträckan som gällde. Och framförallt hade ju också Daniel Atto snackat mycket om det, för han hade ju varit först in. Så det har man fått höra några gånger efteråt. Jag förstår det. Du, ungdomskaven då i samband med 10-mila helgen med damkaven och 10-mila kaven. Hur viktigt och hur stort var det där att springa just ungdomskaven, sett nu med några år tillbaka så här, Oskar? Ja, alltså nu så bryr man sig inte så mycket om ungdomskaven så. Det är ju kul att följa klubblaget. Men där och då så var det jätteviktigt. Och när man tittar tillbaka lite på sin karriär så var det väl för mig startskottet på min elitsatsning också. När jag bestämde mig för att bli riktigt bra så var det då som... Det var ju där det började någonstans. Mm. Du, jag ser några skidor bredvid dig där. Är det fortfarande åkbart eller där du befinner dig? Det går absolut att åka skidor. Men jag plockar faktiskt fram rullskidor idag så får byta lite underlag i alla fall. Så det börjar smälta. Ja, just det. Ja, du befinner dig i Norge. Hur har det varit under den här, eller den tiden vi är inne i för dig, Oskar? Ja, både bra och dåligt. Personligen så kommer ju det här coronaviruset ganska bra för mig. För jag har ju varit skadad hela vintern i princip. Så på så sätt så är det ju bra på det viset. Att det blir bra timing. Men lite synd, för de har jag stängt på alla fysioterapeuter och sånt ett bra tag. Så jag har inte kunnat gått och fått någon behandling för mina skador heller. Så jag har varit lite på att stå på sina egna ben. Men nu börjar jag öppna upp lite. Och i dagsläget så får man max 5 stycken. Men snart blir det 50 i alla fall. Mm, precis. Så för dig personligen spelar det inte så stor att det inte blir en 10-mila just den här helgen, det här året? Socialt så är det jättetråkigt. Jag hade framförallt sett fram emot att träffa klubben och bara hänga med laget igen. Det är väl det jag mest saknar, men själva tävlingen och 10-mila i sig, den kan jag klara mig utan i år. Och så får jag komma tillbaka starkare nästa gång. Härligt Oskar, stort tack för att du var med oss, verkligen, och ta hand om dig, så syns vi framöver. Det gör vi, ha det bra nu också. Tack, bra. Hej då, säger vi till Oskar Andrén. Eskil, ungdomskaven, sprang du igång för ditt Raumar-orientering? Ja, det var ju jättestort när man var i den åldern. Ja, det var det va? Jag är lite som Oskar säger att nu är det mer, ja men, kan vara roligt att följa klubben, men det betyder inte lika mycket nu längre, men då var det ju kanske det största som hände det året. Och, ja, det var jätteroligt att åka iväg med klubben också. Jag kommer ihåg att jag bodde i tält på arenan och hade jätteroligt. Så det går i minnen. Vet du vilket lag som vann 2010 ungdomskaven förresten? Var det
det året det var. Exakt, det året faktiskt. Nej, ja. Då var du lite för gammal, du fick inte vara med i ungdomskaven då. Nej. Sprang jag riktiga. Ja, så Raumar vann faktiskt där, ja. 2010. Det var stort för Raumar. Ja, det måste ha varit. Ja, det var rätt bra när det var innan också. Både innan jag sprang och när jag var med och sprang. Men vi hade aldrig vunnit, så det var riktigt kul för klubben, tror jag. Vi ska plocka fram lite minnen här som vi har fått inskickade till oss här till studion 10 mila 2020 alltså. Och det här är från Norge också, från Tristan faktiskt, ifrån Freidig. Det är ju Trondheim det, som har skickat in några sköna bilder. Bland annat de här tjejerna som bara softar verkligen. Och det här är ju en bild som vi ser varje år verkligen. Men det är en tradition för Freidig att ta med sig ungdomarna. Och så här ser det ut på natten. Man ska bara hålla sig vaken. Är det en sport eller? Ja, det var det. Ja. Det var jag i alla fall. Ja, verkligen. Ja, det ser den otroligt skönt ut. Vi tar ett minne till förresten när vi ändå är igång här. Och det här är en klassiker. Det här är från 1998. När henaren runt, har jag kallat det här minnet för att det är århundradets miss verkligen. Så om vi lägger upp den här kartan här så ser ni lite grann, det är Ola Eriksson från OK Grip i Mariefred som har skickat in det här. Ni kan bortse från den här blåa sträckan, för det handlar om sista sträckan, utan det är röda det handlar om. Om vi tar bort den där grafiken bara med frågan där, eller rättare sagt texten, så ser ni tydligare. Så här är det, jag ska bara läsa några rader här i början medan ni tittar på kartan här, för att det här är rekordbommen i 10 mila någonsin. Verkligen. Långa natten i Långdunk 1988 minns jag för evigt. Det är Thomas Månsson som skickade in det här förresten. Skrev det här en gång tiden. Mitt livs längsta natt. Och jag som året innan gjort ett kanonlopp på just långa natten. Det börjar så bra. Spik på första, spik på andra. Andra kontrollen är där nere till vänster. I rött ser ni längst ner till vänster ser ni andra kontrollen. Där är han nu alltså. Spik på första, spik på andra. Där kom jag upp en jätteklunga på 40-60 gubbar. Snabb till på kartan. Nu ska ni få springa, tänker jag. Rusar ut på vägen, in på stigen och där är bäcken. Perfekt. Anar en stor vattenyta. Det måste vara Sankmarken Gölen. Den är väl översvämmad så här om våren. Sluttningen är dock ovanligt brant och lång för att bara vara två höjdkurvor. Jag tittar på kompassen. Det här stämmer inte, säger jag till grabbarna bakom. Alla stannar. Jag hör svordomar i kön. Satan! Vi är på fel stig, konstaterar några. Stora klungan vänder. En kille från Okomåsen. En norrman. Och jag står ensamma kvar. Vi är norr om Kvarnsjön, kommer jag fram till. Det är sjön i mitten där, som ni ser på den här kartan. Vår kontroll är sydost om sjön. Snabbast måste vara fortsätta runt. De andra håller med. Så vi kutar vidare med mig i täten. Vi springer och springer och springer och springer. Och har hela tiden kontakt med sjön. Rätt som det är så ser vi ett ljus från en stuga. Ett fönster öppnas och en vänlig kvinnoröst upplyser. Pojkar, ni är på fel sida av sjön. 10 mil är på andra sidan. Då är de alltså på västra sidan, nordvästra sidan av Henaren, den stora sjön där uppe. Och sen blir det en resa. Norrmannen bryter. Janne Karlsson och Måsen och så då Thomas Månsson och Ronny Bjokå. Det var de andra två i den där, men norrmannen bryter alltså. Och han har på sträckan alltså 3:17 och han hade sprungit nästan 27 kilometer och inte 16,5 som den långa natten var. Henaren runt alltså. En fantastisk miss. Är det helt otroligt? Men är det inte så att kartan är kast där? Ja, att den fanns inte. Sjön är ju mycket, mycket den är större. Också. Större. Ja. Även fast om man tittar på kartan, ja. På tävlingskartan, så ser det ut som att den slutar. Men den är ju dubbelt så lång. Ja. Och de bara fortsätter att köra. Och så ja. Mitt på så den där som öppnar rutan frågar, ska ni låna ekan eller? Ja. Pojken är på fel sida av sjön. 10 mil på andra sidan. Ni kan få låna vår kanot. Ja, kanot var det. Ja, precis. Ja. Men det gjorde de inte. De skulle ha gjort det. Ja, det var den stora, stora missen verkligen. 1988 alltså, när Malmö förresten vann 10 mila kaven efter en suverän uppvisning. Nu, hörni, ska vi kolla in ett världsrekord. Before you hear it, Mattias, hop, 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 keep it going. I mean, it's only 300 meters to go. He will for sure make the record. We have witnessed history here, so that's awesome. We are all in for it. So it's like, yeah, less than, yeah. Soon it's half a lap to go. After almost 50 kilometers, it was a long time for him, that's for sure. We had this guest, that was no problems, and he's going to make it. That's absolutely clear. Yeah, there we go. Pumping his fist, banging his chest, he is really doing it.
I'm sure he's going to celebrate that one quite hard. And Peter, we are too. This like Usain Bolt, Harriet, looking great. Matthias, keep it up. Oh my God. 70 meters to go. That's nothing. It's nothing. It's done. It's almost there. And he knows it. He's cheering for himself. At only witness 56, there. 56, 32 seconds right now. Oh, and 50 kilometers. Congratulations to Matthias. Wow. He did it. Oh my God. See some of the statistics there on the board. Amazing. I'm speechless. And he's, of course, as happy as anyone could be. Huge congrats to Matthias here. Mattias Kiburz där alltså, a new world record holder, 50k on the treadmill. Hello Mattias. Hello, hi, nice to meet you. How is it to see these pictures? Yeah, now it's nice. At that moment it was quite painful, but when I see it now, I just can feel relaxed, and it was a super moment at the time, yeah. Yeah, 50k to 56.35, your new world record time. Why did you do it? I have to say it was not my idea at all. So it was basically was the idea of a friend, or let's just call it Stefan Lombreiser. He had the idea. He said, come on, you could do it. Then this would be a really nice project for you. And then it was also our national team coach, Franz Fogono. He proposed to do some projects to improve, for example, physically or technically in these times where we have no competition. And then I thought, come on, this sounds like a plan if I get these two proposals. And then I just said, let's do it and give it a try. What was the toughest, physically or mentally? Yeah, I would still say physically, at least the last part was getting really tough. Yeah. We are talking about 10 mila this evening. What kind of memory do you have, the best memory from 10 mila, Matthias, from your career so far? I would say it was when was it? In 2013, probably at the same place where 10 mila should have been this time. I was racing the last leg for Okatisaren, and I had a really, really good leg, and towards the end I caught a lot of people, so I knew now it's just to bring it in and not lose all this position again. And then it was a real sprint at the end. I think I was battling against William Lind, and it was a really nice and unexpected 12th place for the Okatisaren. How much do you miss the orienteering life, the social life, and the orienteering and the competitions and everything? Yeah, of course you miss that a lot. Normally every weekend is booked full with orienteering, and now it's my agenda is empty. So this feels pretty strange as a top runner. So I would really love to see some competition in the near future. Are you able to practice in the forest? Yes, we do. Basically, there are no organized trainings allowed, but I just can grab a map and go out for an orienteering session. So this is no problem. For example, today I was 2 hours in the forest, and it was beautiful. Great to have you with us, Matthias. Thank you very much, and I hope to see you in the near future somewhere. So thank you. Good. Thank you. See you soon. Thank you. Ja, vidare säger vi till Mattias Kiburz. 50 kilometer alltså på ett löpband. 2:56:35. Eskil, är det någonting du är sugen på eller? Nej, inte jättesugen. Försöka slå rekordet. det känns ju nästan mer jobbigt mentalt och så än för fysisk. Blir utrökad bara att springa ett vanligt pass på en timme på gymmet, så 50 kilometer är det inte. Ska testa med det första. Nej, är det imponerande? Ja, det är det. Han är stark, Mattias. Ja, det visste man innan också, men
Då vet man att han är stark mentalt också. Ja, verkligen. Oerhört imponerande faktiskt. 50 km på löpande alltså. Vi kör ett minne hörni. Vi ska rulla vidare här i Studio 10 Milla 2020. Och det här är alltså från Ola Nordgren i Byske, strax norr om Skellefteå, som allt sedan barnsben. Han är inte orienterare, men han har följt 10 Milla allt sedan barnsben. Och har sett på allt på tv och lyssnat på radiosporten i alla sina dagar. Och han älskade när radiosporten sände på nätterna. Man gör inte det så mycket nu för tiden, men de här nattradiosändningarna uppskattade han enormt mycket. Han blev ingen tv-spelsfantast, men idrottsintresserad höll i sig. Och idag behöver jag inget tv-spel för att följa 10 mila via de produktioner som vi erbjuder nu för tiden. Så att det där var ju Ola Nordgren alltså från Byske som avslutar. Ses vi inte förr så hoppas jag att vi ses i Skellefteå under 10 mila 2023. Och då kan jag passa på att skicka ut nästa fråga också. Väl, ska väl komma... Var det inte så? Jo, kommer frågan. Här har ni andra frågan. Nu hör ni, är det straight kompass? Det är den här snabba kompassen. Använder du den, Eskil? Kajsa, du också? Nej, inte jag heller. Men du använder den? Ja. Ja. Är den snabb? Ja. Nej, hur kan en kompass vara snabb liksom? Ja, bra fråga. Ja. Det är kanske mest den som springer egentligen, det beror på. Men det visar ju rätt väg i alla fall. Ja. Så här är frågan alltså. 10 mila Skellefteå 2023 kommer att bli den nordligaste någonsin. Men vilket 10 mila är det nordligaste som hittills har genomförts? Det är alltså den andra frågan. studio.se@10mila.se är mailadressen. Vinnaren som vi drar i slutet på sändningen här kommer att vinna en straight kompass alltså för det rätta svaret. Nu ska vi ta oss tillbaka till Tranbygge, Kungsängen. Hur går det för Palmis, undrar vi. Kommer vi ut i fan nu då? Det var ju högsta där. Så vi kunde läsa. Ja, vi har tagit oss ut i skogen. Snart halva banan. Det är ju så här långt, väldigt fin skog, storstammigt, sikten kommer och går. Hur tänker man som banläggare när man lägger banor i den här typen av skog? Ja, det är svårt att hitta vägvalen. Men man försöker, det första man får göra är hitta de vägvalsträckor. Och sen får man, om man har hittat några vägvalsträckor, sen får man göra sträckor med finlir på de andra då. För det är mycket rakt på. Nu så, den här sträckan vi körde tidigare, en lång sträcka där. Gick jag runt, men det är bara för att jag är så trött. Annars hade jag varit bra form, hade jag nog förmodligen gått upp på också. Så det gäller att limma sträcket här? Ja, är man pigg så då är det Stockholmsträng, det är rakt på, jämnt. Om man tänker natt kontra dagsträckor i den här typen av träng, hur tänker man där som banläggare? Gör man någon skillnad? Inte så stor skillnad. Nattsträckorna är ju nästan som dagsträckor. 10 mil, det brukar det vara. Men det blir ju klart svårare på natten. Det är klart. Ja, ja, vi kör vidare här och här. Så härligt. Ja, absolut. Ni fick ju en liten information där också. 8,5 minuter per kilometer har hållit så där långt alls på allt. Men det är långt kvar. Han kommer att tröttna, tror jag. Vi påminner om frågan. Hur lång tid kommer Palmis ha på den här sträckan? Det är alltså frågan. Hur lång tid? Ni skickar ett mejl alltså till studio.se, 10mila.se. Envisskor alltså. Och Eskil rekommenderade, det var den här va? Ja. Forest 2, den skon alltså från Envy. Men man får välja vilken sort som helst. Det finns ju flera än de här också vi har framför bordet här. Ja, det finns ju några modeller. Ja, precis. Men det är upp till vinnaren att bestämma vilken modell man vill ha helt enkelt. Så att skicka in där alltså, hur lång tid kommer Palmis ha på sin sträcka där ute. Nu välkomnar vi in i studion också en ny gäst här, Mats Jönsson. Vi har ju gjort så att gästerna bor i närområdet. Inga långa resor för att ta sig hit. Välkommen Mats. Tackar, tackar. Jag har tyvärr en solrak. Ja, jag ser det. Det är helt okej. Okay. Det är ju skönt med sol. Så att... Jag såg det här när vi slog igång. Det, det är bättre väder nu än det var 10 mil här. Precis. 2016. Ja. Jag tänkte prata lite om verksamheten i en vanlig svensk orienteringsklubb. Men vi kan säga vanlig, men du förstår vad jag menar. Ja, precis. Hur liksom fungerar det i dessa tider som vi har just nu, som är så otroligt märkliga? Vi har aldrig varit med om det här tidigare. Nej, det är ju sant. Jag tror ju att i stort sett alla föreningar har
fått ett väldigt uppsving i sin ordinarie verksamhet under veckorna. Mm. För det har aldrig funnits ett sånt utbud av veckans banor, träningar, teknikträningar som man bjuder på utöver gränserna till andra klubbar och annat. Så att det har blivit, på det viset kan jag säga att det har varit väldigt positivt med coronan. Men naturligtvis är det ju negativt allt övrigt att vi inte får tävla och den verksamheten som helt enkelt har dött ut. Mm. Och då gäller det att hitta på nya vägar att få komma ut i naturen framförallt. Och det har ju verkligen OL Sverige gjort, som jag ser det. För jag har lite koll på event och vad som händer. Mm. Men jag tänker så här, 10 mila är väl ändå för väldigt, väldigt många, typ då Korsnäs IF OK som är din klubb, Mats, en motor under vintern, att någonting så fram emot, att ha ett mål. Oavsett om man är på 150 plats eller 50 plats i 10 mila, så är det ändå ett mål för väldigt många och driver verksamheten på något sätt, eller? Ja, absolut, och så har det varit i alla tider, tror jag, bland väldigt, väldigt många klubbar. Att sätter man upp ett mål för vilka det än är i en förening. Vår förening, till exempel, vi har gubbar från 40 uppåt. Men vi har ändå satsat på att ha ett lag i 10 mila som i år var meningen. Framförallt då på grund av den här satsningen. Jag har en t-shirt på med Jokkolan VST 2020. Mm. Det var nämligen så att 2016 när vi åkte hem från Jokkola, vi hade haft ett gubblag med det. Då sa vi så att nu måste vi göra någonting framåt. Vad ska vi ha i klubben som driver oss framåt? Och då sa vi det, ja men Rovaniemi 2020, det är ju väldigt häftigt, det är en sån här speciell grej. Så vi satt upp ett mål att vi skulle ha två herr och två damlag 2020 i vår lilla Korsnäsklubb då, så att säga. Och det skulle vi ha hållit om det inte blev för det som hände i år då. Mm. Men nu hoppas vi att vi ska kunna göra det nästa år istället. Ja, ja. Det blir Rovaniemi då istället. Ja, det hoppas vi. Men jag tänker på de rekommendationer och råd som myndigheterna, Folkhälsomyndigheten då i vårt land här, har satt upp. Hur lätt är det svårt att följa det när man ska ha aktiviteter i klubben, som ni säger? Med, för att det blir ju ändå grupper och sådär ibland. Alltså, är det någonting ni måste tänka på? Ja, det är det ju naturligtvis. Nu är det ju vår lilla klubb, Korsnäs, behöver egentligen inte tänka så mycket. För vi är ju aldrig över 50 personer. Men vi tänker ju lite större än så. Till exempel så har ju vi idag startat upp ett arrangemang, Öppna Falumästerskapet, som vi arrangerar här i Falutrakten. För att låta Dalarnas orientera verkligen få känslan av att ändå tävla lite grann. Och då har vi helt enkelt gjort så att vi har delat upp det på en massa olika startgrupper. Vi har alltså haft fyra olika starter under dagen. Klockan 9, 11, 13 och 15. Och kommer att göra samma sak imorgon med samma bana. Så vi har alltså erbjudit 8 startgrupper under en helg för de som är intresserade av att vara med på det här. För att få ett litet tävlingssug liksom. Och, ja, det blir inte som en stor tävling utan mer... Men det har varit otroligt positiv respons från de som har varit där idag och sprungit att ja, vi fick verkligen ut och göra det här som vi verkligen älskar. Mm. Det var kul. Men du, avslutningsvis, kan det komma någonting gott ur det här? Jag tror att det goda som kommer ut ur det här, det är samarbete mellan klubbarna. Ja, okej. Okay. Ja, intressant. Absolut. Ja. Ja, vad roligt att höra. Ja. Att vi tar någonting gott ur det här alltså. Ja, men det tror jag. Absolut. För så mycket samarbete som det har varit under den här pandemin här under våren, det har jag aldrig sett någonsin. Aj. Att man bjuder på allt. Man lägger ut på veckans bana. Ja, du kan printa din egen karta. Åk vart du vill och spring vart du vill. Det har vi aldrig släppt till varandra förut. Utan, och det är ju det här som har gjort att vi har gjort det. Mm. Så det känns jättebra. Tack Mats Jönsson, Korsnäs IF OK. Han pratade där om eventor. Vi kan väl kika. Så här ser eventor ut just nu här i Sverige. Med alla de arrangemang som var tänkt att köras. Men alla är strukna som ni vet. Och då hälsar vi välkomna den här aftonen också Thomas Stenström, idrottschef på Svenska Orienteringsförbundet. Ja Thomas, så där ser det ut. En tävlingsverksamhet som helt ligger nere för svensk orientering. Hur är läget och hur känner du just nu inför den situation vi är inne i? Ja, men det stämmer. Det mesta har ju verkligen ställts in härifrån början av mars och framåt. Och det känns såklart tråkigt. Och vi har fått helt andra prioriteringar såklart på förbundet. Vad vi ska jobba med tillsammans med våra arrangörer av SM och Swedish League, Svenska Cupen etc. Men också att det påverkar ju såklart hela tävlingskalendern. Så det har varit ett annorlunda jobb får man väl lugnt säga. Men jag vill verkligen säga som Mats är inne på att fantastiskt hur våra föreningar ändå har hittat bra lösningar som har gått enligt de riktlinjer vi har satt upp på Folkhälsomyndigheten. Och det känns verkligen som att Orientering Sverige ändå har lever och hittar på bra aktiviteter. Så det känner jag mig väldigt stolt över att vara inom Orienteringsförbundet och inom Svensk Orientering.
Men hur knepig är situationen just nu för alla? Alla vill ju inget heller att komma igång här. Och våren blir ju helt inställd som det ser ut som just nu. Mm. Till hösten kanske alla vill arrangera. Vad har ni liksom för tankar och lösningar för att se till att vi får ett program i höst? Men ovissheten är ju också en faktor här naturligtvis. Ja, men det är väl det. Jag tycker det är väl det absolut jobbigaste som egentligen alla har i alla lägen och alla branscher, att man vet inte vad som händer och vad som kommer att hända. Men vi vill ändå tro på att det kommer en säsong, och vi jobbar ju på med våra arrangörer, och vi kommer också att möta med våra tävlingsansvariga i distrikten. Så att vi kommer att göra en plan för hösten, sen sommaren och hösten, för att ha någonting att utgå ifrån. Vi måste ändå tro på det, och vi vill inte sitta i baksätet och vänta ut det här, utan vara offensiva och när det här sätter igång att verkligen vara på tå. Så att vi jobbar på kansliet, vi jobbar på med våra, om man ser, värdetävlingar, SM Swedish League, och vi jobbar på med tävlingsansvariga i distrikten för att hitta en lösning så att det blir hållbart. För att det är, som du säger, det är många som är sugna och vill utorientera, och det är också många arrangörer som vill arrangera. Men det kommer heller inte gå om alla arrangerar allt och alla utbildningar som vi har arrangeras. Så, där. Så att hitta en bra väg, men vara på tå och vara alerta, det är det vi vill vara och ligga i framkant. 10 mila körs ju inte den här helgen, det har ju vetat ett tag, och de kommer ju inte köra Kungsängen i höst heller. Däremot har ju 10 mila tydligt visat att de har öppnat dörr för att eventuellt köra höst om man hittar en plats och en arrangör, så att säga. Hur hanterar ni detta på förbundet att 10 mila kanske ändå vill köra höst? Ja, men precis. Vi ser positivt på det. 10 mil är en jättestark motor för hela svensk orientering, för föreningar som Mats pratade om där, att verkligen ha någonting att se fram emot. Så att vi ser positivt på det. Vi har bra dialog med 10 mila, och vi hoppas att vi ska kunna se 10 mila i höst. Men det är 10 mila föreningen som jobbar på mest, såklart. Men att vi ska ha ett möte, som sagt, med tävlingsansvariga i distriktet och göra utrymme ifall det är så att 10 mila föreningen tillsammans med en arrangör kan gå vidare och genomföra 10 mila. Men så de har jag dialog med, och vi har också haft dialog med Jocko det här under våren för att se hur de funkar. Och även IOF då, såklart. Jätteviktigt hur det internationella programmet ser ut i höst. Och när det gäller orienteringslöpning så är det ju VM som är kvar i kalendern än så länge. Så att det är viktigt att ha bra dialog och kontakt med alla parter. Du, Thomas, avslutningsvis, du har ju sprungit några 10 mila själv. Har du något sånt där skönt minne du kan delge oss från din egen 10-mila karriär? Ja, absolut. Men jag har många minnen, och som sagt, 10 mila personligen har betytt jättemycket för mig, och framförallt kanske i min tid i Oco Linné då, där jag fick äran att springa långa natten 4 år i rad. Och ett av dem har satt sig lite mer på minnet. Det var i Uppland och Rosersberg slott. Jag sprang långa natten, och vi hade tränat bra. Vi hade ett jättebra gäng och hade goda förhoppningar om höga placeringar. Och vi börjar väldigt dåligt där. Josef Nordlund, som var en säker första löpare, fick lite strul, tappade mycket tid, 4-5 minuter, 6 minuter, 7 minuter, men knöt ändå ihop det. Men jag kommer ihåg när han kom i mål och jag precis kom till arenan, att det var tårar i ögonen på en Josef Nordlund. Och det är inte så ofta man har det. Men sen bet de i på andra och tredje. Så att jag gick väl ut, men han på min tredje sträcka, han tappade ganska mycket precis på slutet. Så att tätlagen bara sprang ut en efter en. Det var Mattias Karlsson, det var Jerko Hovola. Ja, och andra väldigt duktiga som bara sprang iväg. Men jag hade kollat på den där sträckan, och så såg jag precis att första sträckan var lång sträcka, och jag hade väckt av den där, så att jag visste exakt hur jag skulle springa på den, och jag var den första som sprang runt på det vägvalet, och ingen annan gjorde det. Så att, men det kändes ändå bra, och när jag tog första så mötte jag de andra, för jag tog den lite bakifrån, och då förstod jag att jag hade tagit in ganska bra med tid. Och på väg till andra var också en lång sträcka. Då blev det helt mörkt, för jag sprang hårt, forcerade hårt. Och när det var helt svart framför mig så förstod jag att det var framme i tät. Då. Så det var en väldigt skön känsla. Och hela den långa natten gick bra. Och det tråkiga var väl att vi låg 4 och skulle nog ha blivit 4. Men Janne Troengs fot pajade ihop helt, så att han kom knappt i mål. Men vi blev 15. Men det var ett sånt där minne som har satt sig i. Finns kvar. Härligt. Härligt, Thomas. Stort tack för att du var med här ikväll i Studio 10 Mila 2020. Och som sagt, stort tack. Om dig så syns så hörs vi framöver. Hej då. Det gör vi, absolut. Detsamma. Ha det bra. Thomas Stenström är alltså idrottschefen på Svenska Orienteringsförbundet. Vi rullar vidare, och vi gör det
med de här bilderna från 2006. Och då hoppar vi fram i handlingen, fram till den tredje sträckan. Samma kontroll höjden, nu efter 2,8 kilometer. Och nu i täten är det norskt, NTNUI, med Birte Riddervold. Ingen stor ledning, några sekunder före finska Delta, allt jämnt upp i täten. Norska Halden, intressant. Och här, Nydalen ifrån Oslo, med Annika Sell för övrigt, svenskan, på den här sträckan. För här springer den norska landslagstjejen Elisabeth Ingvaldsen för Nydalen ifrån Oslo. Och som hon gör det. Ingen hänger med i Elisabeth Ingvaldsens tempo. Och vi kan själva se forceringen som hon bjuder på. Marianne Andersen, norsk landslagstjej, sista sträckan för Nydalen. Och här, efter 6,3 kilometer av de nio, så är hon alltjämt i ledningen. Det är den nionde norska segern genom tiderna i 10 milas damtävling. Men den första någonsin för just Nydalen ifrån Oslo. Och här möter nu hela Nydalen-gänget upp. Ellen Moen, Lene Mo, Annika Sell, Elisabeth Ingvaldsen och så då Marianne Andersen på den sista sträckan. Första segern för Nydalen, men tredje segern för Annika Sell som alltså sprang tredje i det här segerlaget. Hon har två tidigare segrar med Sundsvalls OK. Nydalen som var ett utav favoritlagen. Och... Så är det, absolut. Knottebo, Åsbro där i Närke, Örebro län, alltså 2006. Och som av en händelse så sitter Annika Sell nu här i våran studio. Tre gånger vinner alltså 10 mila Nydalen som jag sa där 2006. Också de är Sundsvalls OK 1995 och 1996. Välkommen Annika. Tack. Ja. Bor också i närheten här av Lugnet och Falun. Jajamän. Och vi sitter på ditt jobb faktiskt. Ja. Kalle Dahlin jobbar ju också här. Ja. Så att vi har lånat lite av era lokaler helt enkelt. Perfekt. Du, när du ser de här bilderna från 2006 i Nydalen-dressen, då, vad känner du? Ja, men jag fick ståpäls. Det gör det? Ja, vad härligt. Vad kommer du ihåg av det där? Att jag aldrig varit så nervös i hela mitt liv. Oj. Ja, det var det värsta jag hört med om. Och Sundsvall-tjejerna kom fram till mig. Äntligen Annika, nu fick du äntligen känna på hur det är att stå vid sidan om. För de andra två gångerna sprang jag sista sträckan, då har man ju full koll. Men nu att stå och vänta, fy. Ja, har du menar efter din sträcka alltså? När vi stod och väntade på Marianne på sista sträckan så var det helt pyton. Och då kom det här Sundsvallsgänget fram. Jaha. Ja, nu får du känna. Ja. Men tre segrar, och det var ju intressant med Sundsvalls OK. Ni var otroligt vassa på den där tiden. Och vann två raka. Samma gäng två år på rad. Ja. Mm. Och de hade en vass avslutare för att det var ju väldigt tajt. Första året var det ganska många lag, andra året var ni två lag. Det var ju du och Hannes Staff. Ja, första året var vi väl sex lag. Ja, någonting sånt. Och vi var väl enda svenska laget. Mm. Det var norska, finska. Ja. Precis. Och det var väl mitt, så länge jag var aktiv, var väl det mitt starka grej, just den här spurten. Så, ja. Och det visste du jobbade med den taktiken att bara vara med hela vägen fram till sista. Ja, jag hade sånt självförtroende där, så jag bara med vid sista kontrollen så... Då tar jag det. Mm. Första året så var det från tredje sista ner till näst sista. För då var det ner på en äng. Och så, jag är ganska dålig nerför, men ja, där gick det fort nerför. Mm. Andra året var värre. Hanne är en råtass nerför. Så då fick jag slita på vägen ner till sista kontrollen. Mm. Men bara jag var med till just sista så... Mm. Men det var en av Hanne Staff liksom. Var ett världsnamn. Ja, absolut. Men det är ingen respekt. Inte om jag var med i sista kontrollen. Då. Du hade självförtroende? Ja, det hade jag. Ja. Men du, 10 mil, vad väcker för känslor för dig? I stort. Har det varit en viktig tävling för dig genom åren? Oerhört viktig tävling. Okay. Och framförallt, många har pratat om det, hur socialt och skoj det har varit. Och allt ifrån det här... Att satsa mot ett mål, hela vintern kämpa mot, i år ska vi vara topp 100 eller topp 25 och kämpa om seger. Det är så mycket, allt ifrån elit i den här bredden. Så, ja. Första året vi vann med Sundsvall, då grinade jag på upploppet och det har jag aldrig gjort annars. Så då rann tårarna, så stort var det. Det var... Ja, men vi kan sitta och prata om det fortfarande, Sundsvallgänget, och tårarna kommer liksom. Så det är... Ja, nej, det är häftigt. Ja. Hur är Kajsa, tänker på OKK, också ett starkt damlag. Mm. Är det samma motor för er 10 mil under vintrarna? Att ni också pratar mycket om det och
Har du målsättning ni pratar om och så vidare? Ja, vi sätter mål. Ja. Det gör vi. Och vi brukar göra det i slutet av säsongen, så vi sätter liksom för nästa kommande säsong. Det är ju en jätteviktig motor. Och jag tycker ibland att det har ju varit det. Det tror jag kanske flera skulle hålla med om. Att det är det som gör att man liksom i skador eller liksom när det blir motgångar så då hankar man sig fram. Alltså det är alltid där. Men kanske i alla fall 10 mil så ska det gå. Mm. Jag vet att ett år så jag tror att jag sprang första riktiga OL-passet liksom där jag kunde springa ett helt pass kanske 5 dagar före. Ja, just det. Och sen sprang jag. Mm. Så det var liksom verkligen så här, men då ska jag i alla fall. Så att det är en jättestark, jättestor motor tror jag. För mig och för mina klubbkompisar. Ja. Mm. Och Sundsvalls OK då, som du pratar om, alltså Norrland i dagens läge är ju lite tunt, tyvärr får man lov att säga. Ja, om man jämför med då på den tiden när ni var jätteduktiga. Ja, men nu kommer det gå lite upp och ner, så nu kommer ett nytt gäng i Sundsvall tror jag. Ja, det låter trevligt tycker jag. Mm. Verkligen. Och inget 10 mila i år. Nej. Saknar du det? Ja, det är klart jag saknar att sitta hemma och följa med på vid datorn. Jag springer ju inte själv av olika anledningar. Mm. Men det är ju... Jag har varit utomlands många gånger den här tiden på året. Och då ser jag till min Tobbe att nu stämplar jag ut i 12 timmar. Då sitter jag vid datorn med datorn i knät liksom, och bara följer. För det är, ja, men det är så speciellt. Ja, det är det. Ja. Och höra din röst i ett dygn. Liksom. Ja, det är väldigt speciellt. Ja. Det är stort. Ja, kul. Är det någon segrar du verkligen bär med dig även idag så att säga, de här 10 mila segrarna? Ja, det är det. Det är liksom att vinna individuellt, det är kul och stort, men att göra i, och vi var ju lite speciellt i Sundsvall, för vi var ju ett rent klubblag tänkte jag säga. Vi var ju Sundsvalls brudar som vi började fatta året innan att, och vi pratade om det inför det här, att vi måste börja förstå att så här bra är vi. Så vi var verkligen mentalt förberedda. Vi är så bra, så vi måste vara förberedda på att alla kan gå ut i tät. För så bra är vi faktiskt. Mm. Och det hade vi inte riktigt tagit in i skallen förrän innan det där och första året. Då. Mm. Så att det vi har burit med oss. Vi hade jubileum. Vi sprang ju. Vilket år var det då? Vi hade ju sånt. 15. Ja, eller var det? Ja, var det? Ja, vi samlade hem och fick hem till och med Katarina från Kanada. Mm. Vi sprang allihopa 2015 var det. Ja, precis. Så det var ju kul att träffas och bo på hotell och äta god mat efteråt. Vi bodde inte i tält då. Sånt är mysigt. Ja. Och kul att du kom förbi oss. Tack. Stort tack Annika, verkligen. Mm. 3 gånger 10 mila vinner alltså Annika Sell, Sundsvalls OK 95-96 och med Nydalen 2006. På tal om Nydalen förresten Annika, ska du veta det att ikväll i Nordmarka så kör de en 10 mila natt. Wow, kul. Det är många sådana aktiviteter, både i Norge och i Sverige vet jag, med anknytning mot 10 mila. I och med att det inte körs den här helgen så är det många klubbaktiviteter både i Sverige och i Norge, bland annat då Nydalen som kör en 10 mila natt ute i Nordmarka. Bara en sån sak. Nu ska vi anropa nästa gäst och jag tror vi vänder våra öron och blickar mot Uppsala. Säg god kväll till Bengt Skött. Hallå där Bengt! Tjenare, här sitter jag bara några kilometer från det som ni markerade där var startplatsen för allra första 10 milen 1945. Och här har vi årets hitta utkarta. Den betyder väldigt mycket för mig som inte tävlar på särskilt hög nivå. Men jag var ute så sent som idag här och plockade några kontroller ganska nära gamla Uppsala. Härligt. 1945 alltså, som vi var inne på inledningen av sändningen. Du Bengt Skött på Radiosporten sedan många, många år tillbaka. Och 10 mila är ju också en tradition sedan många, många år tillbaka på Radiosporten. Vad betyder i dagens läge 10 mila för Radiosporten skulle du säga Bengt? Ja, det där har väl tyvärr tonats ner lite grann. Det där beror lite grann på vad cheferna vill satsa på och så. Men vi hade verkligen siktat mot att jobba tätt med årets damtävling framför allt. Göra en rejäl satsning på den fronten. Det ligger väldigt bra in mot lördagsport extra, dagtid, eftermiddag, tidig kväll. Så det hade vi väl siktat på. Men framför allt, oj, det är en chokladask av olika praliner av minnen från de senaste åren och för min del från starten av 90-talet i mängder av olika små byar och orter runt om i Mellansverige.
med Långdunker och Rudan och Partille och Rosersberg och Kolmården och Surahammar och så Falun där ni sitter nu. Och för min egen del så är det lite speciellt där ni är, eftersom det är mitt hemlandskap. Och förresten, Korsnäs, ni hade Mats Jönsson som gäst nyss, min kära bror Hans Åke, han springer för Korsnäs. Mm. Bara en sån sak. Du har ju varit ute på många 10 mil som du nämnde, Bengt. Kan du plocka fram något skönt minne du bär med dig? Ja, vårt perspektiv som journalist är ju, om vi utgår från presstältet, alltså tänk den lilla värmekällan som var på något sätt själva plattformen innan man gav sig ut i äventyret, ut i mörkret, ofta ut i hellregnet, ut i det okända. Det var mysigt där att umgås med legendariska orienteringsjournalister, och jag måste verkligen lyfta fram dem som vi har fått jobba med genom åren. Det har varit Leif Larsson, Leif Djurefalk, Dagge Malmqvist, Anders Gärderud, du själv Per, kul när vi samarbetade på Radiosporten, och även väldigt bra samarbete med arrangörer som ställt upp med guidningar ut till kontroller, Per-Arne Forsberg, Tullinge och väldigt många andra. Men det finns grymt många minnen, Per och andra tjädertuppen, kan det vara något? Ja, absolut, den vill vi höra. Ja, ja, alltså det var ju så att en av 10 mila kontrollerna, jag kommer inte exakt ihåg vilket år det var placerad där det visade sig vara ett revir för en väldigt ilsken tjädertupp. Och bland alla kontroller som är utsatta så hade vi turen att det var en av de kontroller vi bemannade och direkt sände ifrån under natten. Och då kunde vi skildra, och till och med en naturexpert, en ornitolog som expertkommentator, skildra den här dramatiken när löparna inte nådde fram till kontrollen. De vågade inte, för den här tjädertuppen gjorde ju utfall, aggressiva attacker mot löparna. Och det gjorde att sedermera så behövdes inte den stämplingen, för att arrangörerna förstod ju att det hade varit lite naturdramatik där ute av märklig sort. Och det var fantastiskt, och jag var inte själv där, men att höra den direktsändningen och den skildringen, det var ett bra minne från alla år av bevakningar ute i tassemarkerna. Underbart, Bengt. Tack för det sköna minnet. Jag minns också den där storyn med tjädertuppen. Det är en fantastisk story faktiskt. Tack, Bengt. Ta hand om dig, så ses vi någon gång framöver. Det blir bra det. Tack. Tack, tack. Fint. Hej då, säger vi till Bengt Skött, Radiosporten. Har ni sprungit på några tjäder? Ja, det var ett tävling här i Falun förra året. Då stod en tjäder på en sträcka. Gjorde det? Ja. De är stora, de där rackarna. Ja, man blir ju lite rädd när det kommer. Men du har ju fart ändå liksom. Ja, får man vända om och springa snabbt. Så. Var det så? Nej, det tror jag inte. Men jag tog en liten sväng i alla fall. Ja, nej, men de där rackarna är då kan vi ligga och trycka också. När, speciellt när man är ute och går i skogen. Kan ligga och trycka under sådana här grangrenar liksom. Så bara smäller det till och så sticker de iväg. Ja. Det är lite läskigt, kan jag tycka. Ja. Ja, ja. Verkligen. Hörrni, nu ska vi titta framåt. Titta framåt, titta framåt. Vi tittar framåt. Ett år 2021. Valdemarsvik 2021. 10 mil alltså efter 2020 och den här våren, Kjell, som är väldigt, väldigt speciell. Men här ute i Gränges, solen skiner. Den här platsen, Gränges, vad betyder den för Valdemarsvik, Kjell? Ja, den betyder nog väldigt mycket. Nu är ju inte jag från Valdemarsvik själv, men det är ju deras festplats. Så att den här är nog, den är ju lagd på ett sätt och på en plats som är väldigt vacker här, och väldigt på gångavstånd ifrån själva stan. Och här är vi i Valdemarsviken, precis intill. Perfekt. För det här är som en, för att vända oss lite grann till norrmän, det här är en fjord, en svensk fjord skulle man kunna säga. Det här är Sveriges enda fjord, om jag förstår det hela rätt. Enda fjord? Ja, eller det är... Nu kanske jag är ute och seglar, men det är en fjord i alla fall. Ja, ja verkligen. Ja. Ja. Du, varför hamnade du 10 mil här, ute i Valdemarsvik och här ute vid Gränges? Det finns väl kanske två skäl. Det första skälet är att vi tycker det är väldigt vackert här. Och att det finns terräng här ute som är jungfrulig. Man har inte sprungit i det här området som vi ska springa 10 mil i då 2021. Och sen är det också så att det är en väldigt positiv kommun. Och vi kom också i kontakt med kommunen när vi från allra första början planerade att ha O-ringen här, som sen hamnade i Norrköping.
Och då insåg vi att det var ett väldigt, väldigt, väldigt fint klimat här vad gäller politikerna. Så att de var väldigt positiva och väldigt intresserade av att få ett sånt här arrangemang här ute. Så det är väl de två huvudskälen, vackert och positiv kommun. Vad ser du framför dig, Kjell, om du tittar framåt ett år nu till 10 mila 2021? Vad ser du framför dig här på Gränäs? Ja, innan det blir så dags är det mycket jobb. Men jag ser framför mig ganska många deltagare. Vi har ju bra kartritare, bra banläggare och vi har ett fantastiskt område här som är lätt att hantera. Det är ju till och med så att det finns möjlighet att åka båt hit och ankra precis utanför tävlingsområdet. Eller rättare sagt, i kanten på tävlingsområdet om det är någon som skulle vilja åka båt hit. Avslutningsvis, varför ska man åka till Marsvik 2021, 10 mil? Varför ska man åka hit och tävla? Man ska åka hit och tävla för att man får en underbar orienteringsupplevelse i en terräng som inte har använts förut i orienteringssammanhang. Och du kommer att möta en väldigt positiv stad eller en ort som kommer att vara väldigt tillmötesgående. Plus att du möter ett fantastiskt område här där vi har tävlingen, alltså arenan. Mycket, mycket vackert. Kjell Holmström där, generalsekreterare för 10 mila 2021 i Valdemarsvik. En som kan trakterna hyggligt bra efter att ha ritat kartor den senaste tiden är Tord Hederskog. Och Tord, hur skulle du beskriva det som väntar 10 mila 2021 på den småländska och östgötska östkusten? Det är väldigt fin terräng och krävande orientering, så att säga, faktiskt. Det går att göra en hel del av både vägval och fin orienteringsträng helt enkelt. Och ganska kuperat där jag har varit. Kanske inte så högt, men tvärt. Ja. Men vad lägger du begreppet fin orienteringsträng på? Mycket intensiv orientering helt enkelt. Alltså man får mycket kartläsning. Och i och med att det är så pass mycket höga knallar så blir det en del vägval också. Så ja. Och rätt fint uppe på höjderna, mycket berghällar? Ja, bitvis. Ja. Alltså inte så att varje höjd är jättefin, men bitvis finns det ju som vi ritar då, gula områden. Som är, där är det fint springen. Sen är det inte sån här tartanbana där uppe heller, utan det är lite knaggligt på det där också. Så att, men för eliten så är det ju inget hinder idag. Han har kanske aldrig varit heller för den delen. Så att, men jag tror att det kommer bli jättebra team idag. Och Valdemarsvik överhuvudtaget, vilken fantastisk ort alltså. Så himla fint det var där. Aldrig varit där förut, men helt suveränt. Ja, det är bara att instämma med Tord där. Det är en fantastiskt liten pärla faktiskt, Valdemarsvik. Hur sugna blir ni på Valdemarsvik 2021 när ni ser det här? Vi är ganska sugen. Ja, det, det. Det såg fint ut. Det är fint. Och så lite kul också, ett så här ställe man inte har varit på tidigare. Jag har aldrig varit där och sprungit. Nej, det där är intressant det du säger, Kajsa. För att just den här delen av Sverige har otroligt fin terräng. Mm. Men det är väldigt lite stora tävlingar som har sprungits där, avgjorts där. Ja, nej, det är sant. Det är kul. Ja. Kul att det blir 10 mil där. Mm. Eskild, vad känner du när du ser det där? Det var jättefint ut. Så det var en sugen. Är det någon terräng som du gillar där? Ja, det du hör och ser liksom. I alla fall är man så på bilden nu, lite uppe på höjden. Lite öppen skog. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Ja, jag tror det blir ett fantastiskt fint 10 mil 2021 i Valdemarsvik på Gränäs, alltså strax utanför. Vid Sveriges enda fjord. Ni har några fler i Norge, Eskil, förresten. Ja. Fjordar alltså. Tyckte inte det såg ut som en riktig fjord. Jag visste att du skulle säga det. Du är väldigt kräsen när du kom till fjorden, känner jag. Ja, det är det. Ja, det är bra. Valdemarsviken heter i alla fall den där. Sveriges enda fjord som känns. Vi får forska om det var korrekt eller inte. Nu ska vi anropa Schweiz igen. Och en 28-faldig VM-guldmedaljör. Och två gånger 10-milsegrare. Hallå, Daniel! Hallå! Hello, how are you? I'm fine, thank you. Very strange times, also for you, I suppose. Yeah, exactly. It's a special time, a hard time for an athlete. I usually like to compete, and now when all the races are cancelled, it's for me it's hard to
keep motivation for training at the moment. Ah, okay. Yeah, it's very tough. I can understand it. We are focusing on 10 mila, Daniel Hopman. How many times have you run 10 mila? Do you know that? Oh, probably around 15 times, I guess. Uh-huh. But I don't know it exactly. Yeah. And twice you have won it, back in 2008, Rosersberg, and 2009 in Perstorp, Skåne, with Kristiansands OK. And we have some pictures from 2008, Daniel. Look at this, and what do you remember when you see it? Yeah, that must have been the spectator control, I think. Yeah, the last leg was unforked, so it was, the tactic was to stay behind until the last moment and then make the attack. Yeah, of course. You had the confidence at that time. I knew physically I'm strong. Of course, Emil was also one of the best orienteers back then. But yeah, I have had a similar situation in World Champs in Japan, where I beat him in the run-in. So because of that, my self-confidence was quite good for this final run-in. And how was it with Kristiansands OK at that time? The first win for Kristiansand. How big was it? Was it a big surprise that you won that at that time? Yeah, I wouldn't say it was a big surprise. The club had a really good progress over many years. They were aiming high, and yeah, I also had high ambitions for many years and tried to build up a really strong team. And so we were not an outsider back then, even though it was our first victory. But of course, for the club, it was something really big to win it. I remember that there were many media guys from Kristiansand, like the local TV station was there and local newspapers. So it was really a big thing for the club and also for myself, of course. So no competitions right now, Daniel. Team Milan next year, 2021. I mean, you're not a youngster anymore. Can we expect you on the starting line also next year, Team Milan 2021, or? I can't promise anything, but my plan is not. Now I still plan that I will be racing next season. Okay, thank you very much for joining us, Daniel, this evening, and take care. See you in the future somewhere, Daniel. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye, säger vi till Daniel Hopman, alltså ifrån Schweiz, som ju springer för KV nu för tiden. De har ju jagat en 10-mila seger KV under de senaste åren, men inte riktigt lyckats än. Det är någon annan lag som har före där, Eskil. Ja, jag tänker fortsätta med det. Ja. Men ni har haft hårda kamper med just KV, Jukkola och framförallt då kanske. Ja, det har varit mycket senaste åren. Mm. Det har väl många tuffa kamper. Ja, verkligen. Så, ja, det har varit riktigt bra. Ja. Spännande. Nu ska vi ta en fråga till, hörni. Den tredje frågan. Och nu är det det är inte straight kompass, utan den här är det. Nu ska vi se på bordet här. Jag ska bara visa upp den. En Emit-tagg. Frågan är alltså, fyra klubbar har fyra segrar i damkamen genom historien. Domnarvet, Stora Tuna, Tampereen Pyrinte är tre av dem. Men vilken är den fjärde klubben med fyra segrar? studio.se@10mila.se är adressen. Den här EM-taggen, hörni, den kommer alltså ifrån Estland 2017. Och den bars av, vem sa vi? Helena var det, va? Var det? Vem hade den här? Emma var det. Emma Johansson var den här. Det var ju Helena Jansson och Tove Alexandersson, de två andra medlemmarna i det laget. Men de har signerat den här EM-taggen. Alla de tre löparna faktiskt i det svenska guldlaget. Estland VM 2017. Det är priset på den här frågan alltså. Vilket är det fjärde laget då som har tagit fyra segrar? Domnarvet, Stora Tuna, Tampereen Pyrinte fick ni. Men vilken är den fjärde klubben med fyra segrar i Tivila-historien? Då ser vi god kväll och välkommen till Tove Alexandersson. Hallå Tove. Hej hej. Hej hej. Hur har vi det? Hur är det? Jo då, det är helt okej.
Härligt att höra. Du, vi fick ju braskande nyheter i morse att du varit sjuk och krasslig och kanske till och med haft covid-19. Ja, precis. Varit sjuk nu i 5 veckor som jag inte har tränat. 2 veckor som jag egentligen varit sjuk och hade hög feber och väldigt långvarig feber och lite andra symptom. Så att man skulle kunna misstänka covid-19, men jag är inte testad för det så jag vet inte med säkerhet. Men du ser ut var förbättringsvägen tog. Det är skönt att se i alla fall. Känner du mycket bättre nu eller? Ja, nu känner jag mig helt frisk och pigg så det är ingen fara. Du som älskar att tävla och träna. Träna kan du göra men inte tävla, Tove. Hur hanterar du den här situationen som vi är inne i just nu? Ja, nu har jag ju inte kunnat träna på 5 veckor. Så då har det ju snarare varit skönt att jag inte har missat någonting. Men förhoppningsvis är både jag igång snart och tävlingarna igång. Så nu ser jag ju mest fram emot att bara få börja träna igen. Ja, jag förstår det. Du, vi pratar ju 10 mil här ikväll. Och vi har ju en speciellt minne från 2017 i Göteborg, Tove. Det var ju något magiskt det du gjorde där. Ja, det var riktigt häftigt. Det är en av de bästa orienteringsminnena jag har, så det var jättekul. Ja, du säger det. Du gick ut som 12:a, 7,5 minuter ungefär efter täten, om jag minns rätt nu. Ja, det kan nog stämma. Ja, men varför håller du det så högt i minnet, Tove? Nej, men 10 mil är ju jättestort att vinna och att göra det tillsammans med klubbkompisarna och så. Det är ju en otroligt häftig upplevelse att få dela den glädjen också tillsammans med de andra. Här har vi nu sköna bilder, hör du, Tove. Kolla på det här från 2017 alltså. Där Alfta Ösa alltså var i ledningen Natalia Gemperle. På den sista sträckan där du gjorde ett vidare också för Göteborg Majorna. Ja, jag har lite problem med bilden här. Jag ser ingenting, men jag får väl föreställa mig. Okej, okay. Ja, vi ser en GPS-bild nu i alla fall, en tracking här på en sträcka på den här sista slingan som vi hade då efter en liten passering. Nu kommer du tillbaka, ja. Precis. Ja. Och här väntar vi nu på upplösningen. Judith, hade du med dig här också? Ja. Men fortfarande hade vi ju Natalia Gempel och Alfta Ösa framför dig, Tove. Du hade ju inte koll alls på hur nära du var i verkligheten ju när du var ute här. Nej, precis. Utan jag trodde ju inte att det var vi som slog som segern. Så det förstod jag ju först när jag kom på upploppet senare. Ja, jo, det är precis. För att Natalia seglade ju förbi den där näst sista kontrollen. Och i det här läget, när du har Judit bakom dig förresten, Tove. Judit är ju en stark löpare. Vad känner du? Jag var väldigt fokuserad där på slutet att bara hålla ihop orienteringen och inte göra något misstag så att någon kunde smita förbi. Och sen hade jag bestämt mig för att när jag har stämplat vid näst sista kontrollen, då ska jag... Jag visste att jag hade en extra växel, att jag hade lite kraft kvar. Så att då skulle jag bara springa det jag hade och då fick jag en lucka ganska direkt. Så det var ju väldigt skönt att få det. Ja, Ola Martner också i sjömanskostym förresten med kransmaster eller kransgubbe med kransen. Och segras för Stora Tuna OK där i 10 mila. Och som sagt, just att vinna med ett lag, Tove, du håller det högt. Jag har hört det i samband med VM-guld i stafetter också i VM-sammanhang så att säga. Att de här lagsegrarna är något annorlunda än att vinna individuellt. Jo, men så är det ju. Det är ju väldigt stort att vinna individuellt, men det är ju väldigt kul också att kunna dela den här glädjen med de andra. Så det gör ju den upplevelsen starkare. Mm. Du, stort tack Tove för att du var med oss ikväll. Skönt att du var bättringsvägen och hoppas du kommer igång med träningen snart också. Ja, tack så mycket. Tack själv. Hej då, säger vi till Tove Alexandersson. Göteborg 2017 där. Den är magisk den där upphämtningen hon gör, Tove, på sista. Ja, den är. Det är bara hon som kan göra det. Ja, det är riktigt häftigt. Ja. Ja, det är helt enormt faktiskt. Ja, det är så spännande. Och just det här att allt kan hända. Verkligen. Ja, det är ju så häftigt. Mm. För att den kontrollen som Natalia Gempel och då sprang förbi där för Alfta Ösa, ja, den var ju inte speciellt svår egentligen. Nej. Och det precis Nej. Finns lite, en ganska stor stig. Mm. Hon bara susade förbi den och la bort segern för Alta. Ja.
Nej, men det är ju det där med att det är ju, hon är ju en helt fantastisk löpare. Mm. Men man måste ju liksom hålla ihop det hela vägen in i mål. Ja, så är det. Kul där med Tove med oss alltså. På tal om 2017 där ska vi plocka upp några minnen också som vi har fått insänt ifrån Göteborg Majorna OK. Och så här är det, flera här, det är ju GMOK Babes då, 2014 ser ni där, tronskiftet från Simone till Judith, när Judith då sprang i Monoson 2 då för GMOK. 2016 i Falun, Lina Strand var ju med i slutfighten här på Lugnet då, när Maja Alm och Pan Århus till slut vann. Och så 2017 då, den här otroliga upplösningen där Judith då tog Göteborg Marna till en andra plats. Väl värt att uppmärksamma, fina placeringar där för Göteborg Marna OK de där åren. Alltså här är de då, GMOK Babes med de där zebra randiga tightsen. Inte vackra. Jag avstår från att kommentera. Okay, ja, okay. Ja, jag är diplomatisk. Ja, okay. Så är det. Vi ska ta ytterligare ett minne, hörni, från 2017. En Viktor Larsson, det här var ju härligt på Tiomilakaven där Martin Regborn sprang om på första och sololöpte ju stora delar av den där första sträckan och skickade ut Viktor Larsson på den andra i alldeles ensamt majestät. Det här är en bra bild förresten på Viktor och kolla minen där också. Viktor har fått kartan av Martin Regborn. Och han håller undan hela varvet runt. Det är bra gjort, Eskil. Ja, det var så. Det var en speciell känsla att vara ensam hela vägen på natten. Alldeles en annan lampa. Ja, för det är många som jagar där. Ja, jag vill tro att han kände sig ganska jagad. Ja, verkligen. Nej, det var väldigt bra och kul att du hörde av dig, Viktor Larsson, med den minnet där från 2017. För jag minns det också väldigt, väldigt väl. Något annat vi minns förresten, det är ju från 2016. Jag pratar om första sträckan här på Lugnet i Tiomilakaven för herrarna alltså. Kommer du ihåg något speciellt där? Eskil? Nej. Nej. Nej, inte lite. Nej, det är tomt. Nej, det är tomt. Tomt. Okej. Okay. Du får påminna oss. Ja, jag ska påminna dig. Jag har ganska tydliga minnen faktiskt på första sträckan. Här i Falun 2016, kolla på det här. Det är Andreas Rydding, min gamla lagkompis. Bra, Andreas. Och det dundrar på här med det. Göteborg Majorna, Järla, Halden igen. Då, och ja. Så att det... Man ser, det är några stycken som håller nu fortsätter lite längre på sekunder efter vid nästa tv-kontroll. Så att... Jag har packat ihop sig, kan vi notera. Absolut. Ja. Ja, då kan vi säga att de är 1.45 då efter schemat just nu. Jag får se med grafiken, är bara att hänga med där. Andreas Lyne Halden, smakstart här verkligen. Ja, i precis. Första laget, ja. Nu i andra laget. Och så vinner han första veckan. Det är så snyggt! Viva España. Antonio Martinez Beres först in. Före Martin Regborn Hagberg och Andreas Rydling för Haldens första lag. Här kommer Hemming med Kasper Fosser. Bra Kasper. En jättefin första vecka. Och så Södertälje. Ja, in som fyra där på den första veckan. Kasper Fosser alltså. Hemming då, hans moderklubb där i Oslo. Och då var han bara 16 år gammal. Han sprang den första veckan på ett väldigt imponerande sätt. Kasper, hallå där. Välkommen. Vad kommer du ihåg av Falun, Lugnet 2016 och den där första sträckan? Hej och tack. Ja, nej, jag kommer ihåg det ganska bra. Det var ett av de stora ögonblicken från 2016. Jag fick väl lite 2 eller 3 dagar före tävlingen att jag skulle springa första sträckan. Jag hade aldrig sprungit första sträckan på 10 mil tidigare än det. Så det var alltså det var mycket spänning på start och det har någon kul minne från skogen där. Jag förstår det, Kasper, men hade du någon strategi, någon taktik när du väl gav dig iväg från starten? Nej, det är klart, jag sprang ju för Hemming. Vi hade ju inte någon jättestora förhoppningar. Vi tog väl klubbrekord, men ja, jag sprang ju lite sån lite som en gärna liten kille ute i skogen och skulle bara jaga de seniorerna så mycket som möjligt. Så det var ja, det var ingen sån plan, nej. Det var det inte, men ja, det skulle ha det gött i alla fall. Ja, absolut. Det var 2016 i Hemming och sen dess har du ju bytt klubb, färger och land också. IFK Göteborg gäller vi för dig nu. Kasper, hur går det med studierna? Ja, studierna går så som så. Det går bättre
bättre med träningen just nu än studierna för att lägga det på den, den måten. Ja, det är bra. Exakt. Men du har haft lite skadeproblem i vinter, Kasper. Ja, just det. Jag fick ju stressfraktur nu i november. Så det tog några månader att komma tillbaka till det, men nu börjar det bli, ja, det kändes som att jag är i alla fall tillbaka där jag var nu i höst, och så, ja, så är ju målet att bara försöka ta nya steg framöver då. Mm. Vi tar oss tillbaka nu till förra året, Kasper. Åttonde sträckan på 10 mila i Glimåkern. Ja, det här var från Falun 2016, då har vi sett det. Men här ska du se. Mörkret. En stabil start kunde vi känna. Här har varit vid den femte kontrollen precis som ni ser. Nu är vi med där också. Nu kommer han ut på den här körvägen, ser ni han ut och springer på. Tydligt här. Enligt tidsschemat. Kasper stämplar där 4:40:30. Nej, vi är prick på schemat verkligen. Mycket imponerande. Sen här och kikar åt igen. Nu är de inne i tricky area. Absolut. Det är riktigt svårt. Och kommer in i de här grönområdena som jag varit för, men kanske ändå. Här var vi inne och glimtade lite grann på Kasper Fosser och hur han attackerade det här området. Det där 13:e, inga problem. Tar sig ner mot stigen, tar sig ut i det vita. Och den här sträckan då som ligger framför honom, ut på ängarna här. Men han tar den där punkthöjden i det där flacka området. Mm. Natten är inte helt lätt. Det är långt ifrån en säker punkt. Kött junior alltså. Absolut. Som snorrar ensam här framme i täten. 99. Han har plockat den också. Foster, en gammal världsmästare från 1970 i stafett förresten. Och han har ju också gått i bästefars fotspår i Matt Per också studerade i Göteborg. Minst. Absolut. Ja. Framförallt, det är ju sprint då, såklart. Mm. Det är svårt att ta en plats i skogen. Är det i skogen, men det finns men i sprint nu. Finns det inte så många. Men det finns inte sprint längre. Nej, det gör det inte. Det är skogsven nu. Kasper passerar också Järfälla-Oko på bron där och in mot växling för Kasper Fosser. Ja, han hade direktiv att ge allt på slutet för att kunna ge Eskil en liten lucka. Ja, okej. Okay. Så att det är det han gör nu. Ja, absolut. Jag förstår. Insträcka av Kasper Fosser till Eskil Kinneberg. Och nu väntar alltså en kort sträcka här. 5,2 kilometer. Så såg det ut i fjol. Kasper, vad får du för minnen när du ser de där bilderna? Nej, det var såklart en jättestor upplevelse. Jag kan dra fram skillnaden på hur jag attackerade etappen på 10 mil 2016 i Falun och 2019 nu förra året. Det var ganska stor skillnad att springa på ett så bra lag. Och så hade vi ju 10 minuter, eller 8 minuter var det kanske, som jag sprang ut före nästa lag. Och då hjälpte vi att inte bomma eller göra något dumt. Så det är ett av de orienteringslöpena där jag har verkligen sikrat kontrollen allra mest. Ja. Kul att höra. Hur mycket saknar du tävlingarna, Kasper? Nej, det är klart att det är mycket. Men ja, jag är ju lite sån annorlunda. Det är ju, jag har ju precis börjat träna bra igen, och då är det ju inte något problem att motivera sig till att springa och träna. Det är ju mer än nog för mig bara att kunna springa nu egentligen. Så är det klart att då får det heller vara att det inte är någon tävling just nu. Kul att ha dig med ikväll här, Kasper. Verkligen. Ta hand om dig så ses vi någon gång framöver. Tack så mycket. Tack. Tack. Säger vi till Kasper Fosser som ju växlade till dig i fjol där, Eskil. Ja. Det var i ösregnet. Vi såg hur det regnade där. Ja, det var ett lite speciellt team. Jag tror varken Kasper eller jag hade förberett oss på att vi skulle springa med lampa när vi tränade. Så första gången på länge jag hade på lampa på då, tror jag. För det var ganska mörkt när du gick ut där. Det var ju rejäl nattorientering. Ja, det var det i början. Mm. Det kanske hela sträckan egentligen. Men det var roligt att få testa på det. Och så. Säger man någonting till varandra i de här växlingarna på era nivå, liksom de här topplagen? Hinner man säga någonting eller?
Det är väl mest bara kör hårt eller lycka till. Kanske om det har varit någonting särskilt på banan som är bra att komma ihåg så kanske man säger det. Mm. Okej, vi ska ta ett minne hörni ifrån en annan som var med och sprang i det där laget i fjol. Han sprang första sträckan nämligen då, Håvard Sandstad Eidsmo, som skickade in ett minne. Och det är från 2015 faktiskt, när Frol idrottslag var uppe i täten efter 7 sträckor av 10 mila. Frol i Trondheimstrakten, och det såg ut så här. Vi har hittat lite bilder faktiskt. Men som man skriver där, de kollapsade helt på slutet, Frol, och höll inte den där ledningen då 2015. Det var ju då förresten som IFK Göteborg tog sin första seger. Men här ser vi lite sköna bilder från Frol. I de gula tröjorna. De känner vi igen, Eskil. Ja. Ja, det gjorde ett riktigt bra team det året. Ja, verkligen. Södertälje är kvar också där. Och här på den 7:e sträckan som ni ser, alltså från 2015. Men vi minns ju också förra året när, alltså vi ska ta lite mer sköna bilder från 2019, alltså när Håvard Sandstad Eidsmo sprang den första sträckan för IFK Göteborg. Det där är ett tungt ansvar att springa den första sträckan i ett lag som, alltså, som alla tror ska vinna. Ja. Det måste vara riktigt tungt. Ja, det är nog lite press. Och Håvard har väl ny i klubben också. Ja. Är det ännu ute för det? Jag tror nog inte han hade testat på något liknande innan. Nej, för både Håvard och Kasper gjorde sina första teammila i fjol då för IFK Göteborg. Ja. Ja, första 8:e sträckan. Men kolla här då på första sträckan från i fjol. Några sköna och bilder för på Håvard IFK Göteborg. Sandstad, kolla här, ett av nytillskotten. Unge Håvard Sandstad Eidsmo springer första för IFK Göteborg. Där är Göteborg fram igen. Tampen Pyrinte. Mm. Och Erla var där, ja. Och Tyrving. Och IFK Göteborg. Nu är de plockat in en minut ungefär, de här lagen, på från förra raden. Eko fick kontakt igen. Mm. De gick ju, och de är ju väldigt nära när de gick ut. Och sen springer de väldigt snett ut här också, ja, Göteborg. De lagen som fick kontrollen springer sen väldigt, väldigt snett ut. Ja, den bak i Tansta. Tyrving, IFK Göteborg. 90 sekunder. Hästra, där har vi Malung, stämpla där. Rasti, OK Kåre. Och här är också, vad var det där? Det var Halden, ja. Det var Halden. Lite sköna bilder där från den första sträckan i fjol, alltså, för IFK Göteborg. Vi hänger kvar där och vid 2019, alltså, för att det var en härlig natt där för IFK Göteborg. Och nu har vi kopplat upp en utav de som var med i fjol, sprang inte långa natten då. Vi ska kolla på det om en stund. Men Johan Högstrand, hallå där Johan. Hallå, hallå. God kväll. God kväll. God kväll Johan. Ja, du ser sköna bilder från 10 mila. Hur mycket saknar du 10 mila? Skulle jag avgjort den här helgen, Johan? Ja, men det får man säga. Det saknas ordentligt. Och jag vaknade upp häromdagen, torsdags morse, så står på telefonen en notis i kalendern 10 mila. Utropstecken. Du har inte raderat det, alltså? Ja, då hade man haft något på gång nu. Ja, dystert. Dystert är det, men det, that's life just nu för oss alla, verkligen. Johan, vi minns ju framförallt en otrolig natt. Och varför vi tar upp den här just ikväll är att dina kompisar och Eskils kompisar också förresten i IFK Göteborg ska ju ut ikväll och köra igenom den bana du sprang 2017, Johan. Du kommer inte vara med ikväll för du är i Uddevalla, men vad minns du av den här natten i Göteborg 2017, Johan? Ja, precis. Oj. Det var oerhört speciellt, och det började väl egentligen ett halvår, ett år innan. Det kanske egentligen började 2015. När vi bytte till IFK, det var ju 10 mila i Göteborg som var hela målet. Men just den här uppladdningen in emot den här natten var ju helt fantastisk egentligen. Och att sen kunna genomföra den i tät på det sättet var ju grymt. För du var ju framme där i täten av den här ganska stora gruppen. Den decimerades under efterhand i och för sig, men du var ju framme i spets hela tiden, Johan. Du styr och ställde. Ja, men det blev så. Jag hade ju min plan klar för mig, och sen så får det ett extremt bra utgångsläge. Jag minns Morten Jarvis, han gick som ett tåg på sträckan innan, och
Det var egentligen bara att gå ut och förvalta, och jag märkte ju direkt att det var jag som var tvungen att ta kommandot. Och egentligen ganska skönt. Ingen som ville upp och hetsa, utan jag fick göra det jag kände för. Hur stort skulle du säga är drivkraften för dig personligen just 10 mila att hålla igång och träna på den nivå du gör, Johan? Hur pass viktigt är 10 mila just i den motivationen? Ja, det är oerhört viktigt med 10 mila, och det blir mer och mer viktigt år efter år, tycker jag. Och egentligen i år var det definitivt ett av de stora målen, och skitkul att göra det i grupp liksom, så här, och träna emot det. Som Eskil sa, vi snackar om det dagligen nästan. Mm. Avslutningsvis, Johan, bara, varför passar natten, alltså jag säger inte bara långa natten, utan varför verkar nattorientering passa dig extra bra? Jag vet inte, under åren har jag också liksom fattat tycke för det, och egentligen det ställs på sin spets, den här känslan av att springa i mörkret och ha bara kartan, kompassen och det du ser från lampan, så det är ju liksom ett ultimat sätt att orientera på. Ja, men det räcker så, Johan. Underbart. Du, stort tack för att du var med ikväll. Fantastiskt kul att se dig. Och ta hand om dig, så ses vi framöver. Tack detsamma. Ha det gött. Bra, tack säger vi till Johan Högstrand. När vi växlar över till de här bilderna från 1997. Ja, 1997 alltså. Bäckelaget vann damkaven, och Bäckelaget vann även 10-mila-kaven. Och det där var ju historiskt verkligen. Det var den första norska segern någonsin i 10-mila 1997, alltså Bäckelaget. De hann före Halden. Halden har ju vunnit 9 gånger i historien, men Bäckelaget vann där 1997, vann ju sen också 2001. Och en som var med det där året 1997, det var Anders Storbrotten. Hallå Anders! Hej. Kula bilder. Vad känner du när du ser bilderna, Anders? Vad känner du från 1997 alltså? Det är ju, vad blir det nu? Det är ju, herregud, det är 23 år sedan. Ja, du är bättre i matematiken. Ja, det är ett tag sedan. Nej, det är att Bäckelaget... Ja. Nej, jag tänkte bara att Bäckelaget blev första norska lag att vinna där 1997. Var det menat så, eller? Absolut. Jag tror vi hade världens bästa coach i Erik Östli, som skapade förutsättningar och miljö både på herrsidan och på damsidan, som jag tror är väldigt viktigt att man har i en klubb för att verkligen lyckas och vinna. Så under perioden till Erik så tror jag vi var på podiet 11 gånger och vann 4 gånger. Så han skapade förutsättningar som är nödvändiga för att lyckas. Du Anders, du var med själv i det där laget 1997, segerlaget, sprang den tredje sträckan. Vad minns du från din egen sträcka, din egen insats? Ja, det var fjärde sträckan och vi var lite efter. Jag tror vi var 3-4 minuter efter. Vi fick besked att vi skulle ta det lugnt och kontrollerat och komma igenom natten. Men när jag får kartan och springer ut till startpunkten så skriker Erik: löp som bara fan. Så glöm allt, bara av med handbromsen och bara köra. Så jag kom i fatt ledningen i IFK Södertälje, ungefär halva banan, start nummer 1. Och ja, då förstod jag att jag var först, men så ramlade jag och pannan gick sönder, så jag måste springa med ficklampa de senaste 3 kilometerna. Så det kunde faktiskt ha varit slutet på den segern det året. Mm. Ja. Men seger blev det alltså för Bäckelaget där. Men Bäckelaget 2020, Anders, hur ser det ut? Är ni på väg tillbaka till någon ny storhetstid, eller? Absolut.
Så vi tycker det är jättetråkigt att vi inte får springa i år. Vi har en jättefin miljö här i Oslo. Nästan alla löpare bor här, tränar här. Vi har en tränare i Eskil Gullord som också är landslagstränare i Norge som skapar jättebra förutsättningar för att vinna. Så min jobb är egentligen att bara sörja för att vi har förutsättningar och få löparna att tro att de kan både vinna individuellt och budkavlig framöver. Så vi gläder oss att komma tillbaka i 2021 eller i höst och visa upp vad vi har byggt de senaste åren. Ja, ah, fantastiskt. Det låter ju otroligt bra det där, Anders, tycker jag. Stort tack för att du tog dig tid ikväll och vara med oss här i Studio 10 Mila 2020, Anders Storbrotten. Ja, trevligt. Härligt att höra. Bäcklaget på väg tillbaka, Eskil. Ja, ja, det var kul. Det vore väl roligt. Det var gammal storklubb. Ja, verkligen. Men det känns som det är på gång nu. Det har fått många nya löpare senaste åren. Jag tror verkligen det är på gång. Och Anders Storbrotten som vi alldeles nyss mötte här, han är ju liksom coach och han är väl ordförande tror jag också nästan i klubben nu för tiden. Ja. Han driver rätt hårt redan nu, som Erik Östli gjorde på den gamla goda tiden. Ja. Underbart. Bäckelaget alltså på väg tillbaka i 10 mila sammanhang. Kanske på damsidan också. De var ju dubbelt där. Ja. Han var så. Ja, de hade ju en handelsstaff på den där tiden bland annat. Mm. Och Björn Wallstad sprang ju sista på. På här sidan oftast. Mm. Och de vann 2001 också då här i 10 mila förresten utanför Strängnäs. Nu hörni, ska vi ta och fortsätta på det norska temat. En liten stund till tänkte jag. Vi hänger kvar där i Norge för nu säger vi god afton och välkommen till Olav Lundanäs. Hallå Olav! Hallå, hallå, god kväll! God kväll, god kväll. Hur har du det i dessa tider, Olav? Det är speciellt, men ja, jag får träna bra och det är bara att göra så gott jag kan fram till säsongen börjar. Skogarna är öppna runt om i Halden där fortfarande. Ja, och det är ju fantastiskt stört och fina förhåll, så det gäller bara att njuta. Du, 10 mila, Olav. Vad har du för minnen från din egen 10 mila karriär? Ja, det har väldigt många goda minnen och så har jag en del väldigt dåliga minnen. Men ja, jag följde lite todelt. I starten så sprang jag ju ofta andra etappen på ganska dåliga lag och ja, fick uppleva den väldigt speciella 10 mila förelsen och så för Halden har det ju blivit mer ensam löpning mot slutet och det är ju två vitt olika ting. Här är bilder från segern 2012, Olav, när du sprang sista sträckan för Halden. Ja, vi hade ju haft lite upp och ner de åren tidigare karriären med för Halden. Och, ja, det följtes väl som det året här att vi var bedre än någon gång nästan. Vi hade bara ett par som satsade mot VM, men en hel resten av laget satsade fullt på 10 mila och det är nästan viktigare än att ha många VM-löpare. Så när det gamla gode fortsatt var bra, då hade vi kanske det bästa lag vi haft i mitt tid. Den där segern 2012, Olav, för Halden är ju den senaste för Halden, den nionde och senaste segern. Tror du att Halden kan vinna inom den närmaste framtiden igen? Ja, absolut. Det tror jag. Vi var trots allt nummer 3 i fjol och både i 2015 och 2016 var vi extremt nära att vinna. Så ja, vi trengde kanske lite mer tur än Halden trengte på starten av 2000-talet, men ja, går ting lite vår väg så är vi inte långt från seieren. Ni var ju på väg mot något stort och det har ju jag väldigt, väldigt starka minnen från och säkert du också, Olav. Och det var ju här i Falun 2016 när du sprang den nionde sträckan. Magnus skulle springa den tionde sista sen. När du ramlar, vi har ju inga bilder på det här, Olav, men vi har ju din GPS här som bara stannar plötsligt. Vad var det som hände, Olav, berätta. Ja, det var ju, hade ju varit en fantastisk stafett för oss och jag huskar när jag vaknade så tog andra laget Kalvarast i spurten på sjätte etapp eller karva, så stämningen stod ju i taket. Och jag hade ju tagit igen teten där och vi delte oss märkligt nog nedover den skrålen. Jag körde full fart och plötsligt var det en pinne i hoftehöjde som gjorde att jag tog ett ordentligt rundkast och prövde väl att ta mig emot med skuldra och
kört en skicklig ut av ledd och bröt en liten bit av skuldra. Och så ja, det var den savetten. Och det är ju sånt det med 10 mila. Det är 10 etapper och väldigt mycket kan ske dessvärre. Mm. Men det var så tufft att få bryta liksom 10 mila i det läget. Du har gjort en fantastisk sträcka. Du var ju ledningen där. Hade de ganska nära bakom dig, men ändå. Ja, det var ett väldigt surt nederlag året för. Och vi var ju väldigt på hygge och Magne visste ju på EM helgat på att han också var i god form. Så ja, det föllet verkligen som en förspilt möjlighet. Men ja, det var ett dåligt steg på en måte och sånt sker rett og slett. Så ja, vi får aldrig veta hur det har gått, men jag menar vi har haft väldigt god kort i hvert fall. Så det var synd. Mm. Ja, det var absolut väldigt, väldigt synd. Avslutningsvis, Olav, tror du att det blir några konkurrenser till hösten? Jag är ganska säker på att vi får löpa en del löp i Norge i hvert fall. Och NM har jag stor förhoppning om, men om vi får resa till andra land, det är lite usikker på. Men selvfølgelig, vi hoppas det bästa och så får vi se vad som sker. Jag håller med dig, vi hoppas verkligen på det bästa. Stort tack, Olav, för att du var med oss här ikväll. Ja, tack. Ha en god kväll. Ja, tack samma. Olav Lundanäs där alltså i Halden som också såg tillbaka på sina 10 mila minnen verkligen. Vi ska ta en sista fråga hörni, den fjärde frågan. Eskil och Kajsa har haft rätt på alla hittills. Får se om vi fixar den här. Frågan alltså, vilken löpare har flest 10 mila segrar genom 10 mila historien? Den kan du va? Men du får inte säga någonting. Nej, det är bra. Det är bra. Mina läppar är förseglade. Bra. Mm. Jag skulle ha koll. Ja. Ja, väldigt självsäkert. Ja, väl, den enda jag kunde. Studio.se@10mila.se är adressen alltså. Vilken löpare har flest 10 mila segrar genom historien? Det är frågan. Nu blickar vi framåt igen. Välkomna till Örebro och Konnaboda, tävlingsarena för 10 mila 2022. Bara 2 mil från Örebro ligger Konnaboda, mitt i Kilsbergens storslagna natur. Från utsiktsplatserna runt om i området har man en extremt vacker utsikt över hela Närkeslätten. Här på tävlingsarenan sjuder det av aktiviteter året om. Och här har det under åren arrangerats O-ringen, SM och världskuppen i orientering. Dessutom SM-veckan i skidor 2015 med Vinterstudion som sände en hel vecka från arenan. När man står och tittar ut över Närkeslätten är det svårt att förstå att vi befinner oss på en gammal strandlinje som fanns här för cirka 9000 år sedan. Då gick Joldiga havet ända fram till arenan och man kunde faktiskt åka båt ända hit från nuvarande Finland. Nu är dock havet borta och strandlinjen är ersatt av en väldigt speciell natur som definitivt kräver sin utmanare. Det kommer att vara tufft, brant och jobbigt. Det är en bra beskrivning av Kilsbergens väldigt speciella terräng. På arenan finns det mesta av infrastruktur redan på plats. Och för de som önskar det där lilla extra så finns både restaurang med 3-rättersmiddag samt hotellrum med bubbelpool. Precis bredvid arenan finns campingen och i princip alla platser har både el och internet. Och för er som gillar bad och bastu efter tävlingen så finns Konnaboda sjön i direkt anslutning till arenan. Hur kommer då kartor och banor att se ut på 10 mila 2022? Häng med här på en tur i skogen så får ni se. Självklart, nyritade kartor och dessutom områden som aldrig tidigare används för orientering, vilket känns väldigt spännande. Banorna kommer att vara precis så där utmanande och utslagsgivande som man förväntar sig på 10 mila. Och några av våra bästa orienterare provspringer redan nu olika banstråk i terrängen. Vi rekommenderar er att komma hit och förbereda er inför tävlingarna. Redan nästa år så öppnar vi upp, för då kommer det finnas träningspaket i olika former för alla. Återigen, mycket varmt välkomna till 10 mila 2022 i Örebro. Orientering på riktigt.
Om två år alltså, Onaboda, Kilsbergen strax utanför Örebro. Där alltså välkomnar till 10 mila. Hur mycket lockar det där? Ja, men det lockar ju. Men Kilsbergen har du varit igen? Ja, det har jag varit. Vi sprang ju, när, vilket år var det? SM-stafetten, jag är så dålig på år. Ja, precis. Det är några år sedan. Ja. Men det var ju fint. Det var fint, ja. Ja. Och tufft. Ja, tufft. Mm. Ja. Någonting på riktigt. Mm. Eskil, har du varit i Kilsbergen mycket? Ja, inte så mycket i Kilsbergen, men jag stannade faktiskt lite spontant och sprang inte så långt därifrån nu för en vecka sedan på väg till Göteborg. Ja. Och utan tänk på 10 mila, men så såg jag det här nu och det var ju riktigt fint med sprang. Så nu blir jag jättesugen. Ja, jag skulle nog säga att det är lite norskt alltså, bitvis. Ja, det kan nog vara lite så. Ja, lite så, i vissa ställen. Ja. Ja. Precis. Så att det är Onaboda alltså 2022. Nu vandrar vi vidare. Vi har ett antal gäster kvar. Vi vet att klockan har rullat på här, men det här är bara trevligt. Men nu säger vi good evening, Denmark. Maja, hello, nice to see you. Yeah, nice to see you. Good evening. How are you in Denmark this pandemic times? Well, it has been a bit tough. We haven't been completely closed, but we have not been allowed to train together. So I have been training a lot alone, and we haven't been allowed to go to any fitness center or anything. But compared with the rest of the world, I guess we should be happy here. Many things have happened. Many competitions are postponed or cancelled, Maja. We knew your ambition and to make it to the Tokyo Olympics. Move to next year, 2021, Maja. Is it still your plan to be present there next year? Yeah, it is. I needed a bit of time to consider because, I thought now I had 2 years to try to qualify for the Olympics and I knew that this is the top of my career. And I'm also spending precious time from my orienteering career. I need to consider, but I will try to qualify and try to get back to Tokyo in 21. Nice to hear. Now, Team Mila, focus. Victories, Maja, with the Pawn Aarhus for you, but also with Ulricehamn OK. Yeah. No. Yeah, no, second exactly. Place. No, second I'll place. But Jukola, okay. I won with Ulricehamn OK. Yeah, correct. Yeah, sorry for that. Yeah, second place. Yeah, yeah, exactly. But with Pawn Aarhus 2014 in Eksjö, and also here in Falun and Lugnet 4 years ago, 2016. And it was a really, really dramatic and challenging last leg from you there, Maja. What do you remember from that one? I remember we went out a bit after the leading teams, and I remember that Halden went out first. We can see it there on the screen together with Jutebo. And then I saw a lot of runners in the forest, but I never saw Halden. And we got spread out. In the end, it was only Anne McGrady and I, but I thought we were running for the second position. But of course, I wanted to beat, and McGrady is one of the biggest runner of all time. So I really just pushed, and my shape was good. I was fast on the road, and we had quite a long leg towards the arena, where I really pushed all I could. You can see it right there. We took some different route choices, and I tried just to focus on myself. And try to do my orienteering. So I got that gap you can see on the screen right now. And then it was down to the open field in the end and the sprint finish. And I was so surprised when you see me running into the finish there. I thought it was a second position, but then I could just hear everyone screaming. And yeah, it was fantastic. It gives me goosebumps even looking at it now. Yeah. It was fantastic last leg from you there. What does it mean to you, 10 mila? I mean, 10 mila is so big. Of course, it's nice to run the World Championship, the European Championships, but this is so different. It's actually a bigger setup. There are much more spectators often, and you just really feel like a big star running these competitions.
So actually being away from my engineering here the last couple of years, it has really gotten into me how much I miss those relays here, the club relays. Yeah, it's just nice. And of course, doing well is even better. So nice to have you with us, Maya. Many thanks, and see you somewhere in the future, Maya. Bye-bye. Yeah, bye. Bye-bye, säger vi till Maja Alm där alltså ifrån Danmark och Århus. Seger här alltså i Falun Lugnet 2016. Hur var det då, Kajsa? Ni fick inte springa då, va? Ja, alltså det är ju så här. Det är ju liksom, våran klubbstuga ligger ju liksom, ja. nu ser ju inte tittarna, men uppe liksom precis ovanför här där vi sitter, där PC var. Ja. Jag skulle kunna rita den kartan ur minnet. Okay. Ja, jag förstår. Det var inte helt ok att springa då. Nej. Så var det. Ni var ju arrangörer också. Vi var arrangörer också. Ja, precis. Ja. Så är det. Ja. Men ni tränar här rätt mycket i Lugnetområdet. Ja, vi tränar ganska mycket. Mm. Ja. Sen det är klart, vi roterar ju runt på olika ställen runt omkring Falun. Men basen är ju här i Lugnet. Mm. Ja. Vi har kollat på Valdemarsvik 2021. Örebro-Onnaboda 2022. Återstår nu 2023. 10 mila 2023 i Skellefteå. Kristimmels färdshelgen den 18-21 maj. Vi kommer att genomföra 4 tävlingar där. Vi kommer att ha en tävling på torsdagen, Kristimmels färdstorsdagen. Och fredag genomför vi en stadssprint. Och sen kommer vi ha 10 mila tävlingarna lördag och söndag. Det som är speciellt här uppe, det är självklart att vi har ett fantastiskt terrängområde som kommer erbjuda en snabb löp och utmanande tävling. Men arenachef Thomas Nordström här kommer berätta vad som är riktigt unikt här uppe i Skellefteå. Ja, det är första gången man någonsin har växling inomhus. Och man har kartplanket inne, man kan sitta på läktaren och käka korv och se loppet på storbildsskärm. Vi har plats för 6000 åskådare här inne. Och vad har vi mer här inne, Thomas? Det finns ju mycket, många restauranger, kiosker, vi har toaletter, vi slipper bajamajerna, vi har duschar, omklädningsrum, allt finns inomhus. Man kan sitta på restaurangen och käka en entrecote och dricka en pilsner, och så kan man se hur det går för löparna i skogen. Och vi garanterar att det är lerfritt. Ja, det är inga stövlar, 10 mil utan stövlar. Så välkomna upp till Skellefteå, Kristi himmelsfärdshelgen 2023. 4 dagar fullmatade med tävlingar. Torsdag, fredag, lördag och söndag. Så blir det alltså Skellefteå 2023 i Vitbergsterrängen. Har ni varit i Skellefteå och sprungit någon gång, Eskil, Kajsa? Nej. Det blir spännande, va? Ja, det tror jag blir fint. Det tror jag också. Det kommer bli kanonbra. Mm. Inte bara lerfritt, även myggfritt inomhus. Ja. Skellefteå Kraft Arena kan vi notera. Det är någonting jag ser fram emot verkligen. Skellefteå 2023. Nu har vi fått in en ny gäst. Och det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Mycket spännande. Det här ser jag verkligen fram emot. Joakim Svensk. Ja. Jag bygger upp lite grann här. Ja, jag känner pressen här. Ja, det är bra. Vi ska prata. Du har fått en uppgift nämligen. Yes. Att plocka fram 3 drömområden för 10 mila i framtiden. Yes, jag fick en fråga där om jag kunde hitta lite olika roliga områden som det 10 mila inte har gått, som skulle vara häftiga att köra 10 mila, och där det finns möjlighet, förutsättningar att köra, att det finns typ ytor och infrastruktur runt så att det skulle funka. Ja, det är liksom ingen, inte obygden tänket. Nej, riktigt. Inte riktigt den. Inte riktigt, utan det ska ändå vara möjligt liksom, i alla fall i teorin. Då. Ja. Mm. Du har plockat fram 3 områden. Ja, precis. Vi tar 3-2-1 då. Liksom. Vi går från... Ja, jag har inte riktigt rangordnat faktiskt. Jag brukar inte göra det. Ja, men dels så tänkte jag att... Här har vi några bilder. Ja, var kan det vara någonstans då? Var kan jag gissa på det? Yes. Oh. Snyggt. Det tänkte jag. 10 mil har inte gått på Gotland. Och så tänker man den här platta, lite diffus. Tänkte det på natten. På natten, underbart. Riktigt mäktigt. Natten som körde vi där 2011. Ja, ja, precis. Ja. Det här är ett område som ligger lite mer mot Slite, norra... Ja, okay. Heinum, Hällar. Mm. Och ett UV som gick där faktiskt en gång i tiden.
Ja, okej. Okay, ja, Niklas Löfgren vann. Okej, ja. Har du koll? Här har du. Yes, kartklipp här. Det här tror jag skulle vara häftigt att köra en riktigt lurig nattorientering där. Det skulle ju verkligen vara något annorlunda. Den här idén gillar jag verkligen, Jocke. Ja, och här finns det jättebra infrastruktur. Det är ett av Sveriges största kalkbrott, ligger precis i kartkanten. Mm. Enorm yta och det finns ju alla möjligheter att köra. Bra tänkt. Ja, det skulle jag vilja springa faktiskt. Ja, absolut. Det var kul. Det är ju flakt. Så länge det går bra. Eskil, Kajsa, lockar Gotland 10 mil. Ja, det gör det absolut. Du gör det? Ja, jag är sugen. Ja, ja. Ja, jag har aldrig sprungit på Gotland, så det är väl dags nu då. Ja, då är det verkligen dags. Ja, då har du missat någonting, tycker jag. Ja, jag tror det också. Ja, bra idé. Ja. Ja. Okej. Okay. Yes, och sen tänkte jag, det är ju 10 mil ändå lite så här Sörmlandskänsla, det är ju lite så här 10 mil känsla Sörmlandsträngen där, och då det är ett område där det är ultralång SM gick här ganska nyligen vid Svalboviken. Ja. Det är ett av de häftigare områdena i Sörmland, tycker jag. Mm. Det är väldigt fin, det är klassisk 10 mil träng fast lite finare. Det är liksom stort, öppet, det ser ut lite som på bilden här, hela området. Det är nästan för fint. Ja, lite så här. De bästa orienterarna. Ja, det här är sånt område som man springer där man tycker det går så lätt. Det går liksom, här har jag sprungit flera gånger och det är liksom, det går nästan för lätt. Men på natten, då kan det bli riktigt bra. Okej. Okay. Det är lite sån nattträng. Här ser vi ett kartklipp och det ser ut så här över stora områden. Så det här det skulle ju vara ett ganska klassiskt team ändå, fast ändå lite finare, lite häftigare. Är det arena på åker då? Ja, precis. Ja, men här, det finns lite, det kollar vi vid samhället, Svalboviken, finns det. Ja, det är inte jätteenkelt, men det finns mycket åkrar och så finns det en del grusytor, så det skulle vara möjligt. Vad säger du om det här, Kajsa? Alltså, jag tycker ju inte att det kan bli för fint. Och jag tycker inte att det kan kännas som att det går för fort. Så att jag är all in. Vill jag ha lite den här utmaningen? Ibland när det går liksom för lätt, det liksom bara... Ja, men då springer man snabbare och då blir det svårt, tänker jag. Ja. Så, men jag köper din poäng. Jag fattar vad du menar. Att många skulle gilla det. De flesta skulle tycka det var riktigt kul. Ja. Men mitt argument lite grann är att de bästa lagen, du får vara med där också. Det blir för lätt liksom i dagsljus. På natten en annan fråga. Mm. Det köper jag. Men på dagen när det är bra sikt, det blir för lätt. Ni har så koll. Får man köra natt på sista veckorna? Ja, precis. Ja. Det kan vara ett alternativ. Absolut. Ja. Okej, bra. Svalboviken. Ja, precis. Ja. Mm, sen har jag en liten joker här då. En liten udda. Tänker man, jag gillar ju ofta terrängen norrut. Så då har jag hittat ett område här strax utanför Jokkmokk. Udja heter det. Udja. Ja. Ja, jag är inte säker på det samiska uttalet här. Men det ligger ju då... Det här är ett område som jag hittar på såna här automatiska kartor. Jag letar efter områden som jag tror är ett av de topp tre områden i Sverige som jag inte har varit på. Det är extremt häftig terräng. Så de här bilderna är inte från just det här området, för där har jag inte varit, utan det här är från områden som jag tror är väldigt lika, som jag har tagit då. Och här har vi ett exempelkartsklipp från det här området från sån här automatisk laserkarta då. Och det här är ju då, det ligger ju riktigt öde till, man kan tycka att där går det väl inte att ha 10 mil, men det ligger ju då inne på ett jättestort raketskjutfält där de har... Mm. Det finns jättemycket infrastruktur och ytor precis in där. Okay. Så där skulle det gå 10 mil. Men det här är ju lite joker då, för det finns ju lite andra problem. Dels ligger det snö till juni då. Och sen det raketskjutfältet är avlyst för civila personer året om. Så att det skulle krävas lite mer. Men jag tror det här skulle vara ett av topp tre häftigaste trängområdena i Sverige i alla kategorier. Men snö till juni känns det som en nackdel. Ja, men då får man skjuta lite på det. Ja. Okay. Ändå, det skulle det vara värt. Ja, absolut. Jo, det är den här extremt snabba, renbetade hedarna och så en riktigt häftig kurbil. Så där skulle jag, det tror jag skulle bli extremt häftigt. Spännande. Ja, har det varit svårt det här? Ja, och lite så. Det blir ju de flesta områden som är häftiga. Det finns inte så mycket yta. 10 mil kräver ju ändå ganska stor yta om man liksom vägar och sådana. Så jag satt väl och scrollade och funderade lite ett tag. Gotland tyckte jag var ett intressant förslag. Ja, det hoppas jag. Gotlandsklubbarna fångar upp det kanske. Ja, de vaknar nu, skulle du säga. Ja. Får se vad som händer framöver. Jag tänkte koppla på. Tack Jocke, så länge. Sitt kvar där, för att vi ska nu koppla upp 10 mila. Vi ska prata framtiden nämligen med Martina Sundberg från 10 mila föreningen. Sitter med i den där ledningsgruppen för 10 mila. Så att Martina, hallå, god afton. Hej! Hej!
Vad känner du när vi liksom dukar upp tre drömområden här ur Joakim Svensks perspektiv? Vad gillar du det där? Jo, men det gillar ju att man tänker lite utanför boxen. Och Jokkmokk där lät ju väldigt, väldigt spännande. Jag skulle säga att Gotland där lät fullt genomförbart. Och även Sörmland, det vet vi att vi fixar. Men Jokkmokk, ja, den tror jag kan bli att bita i. Men spännande, absolut. Aha. Ja, verkligen. Det är ju 10 mila helgen här, Martina, och tyvärr då inget 10 mila den här våren 2020. Anledningen och orsaken, det vet vi. Hur pass tufft och jobbigt har det varit för er som ändå driver 10 mila? Nej, men det är klart att det är inget. Vi som är bakom, vi har ju väldigt mycket hjärta och bakom för 10 mila just, och det är ju. Och det, efter att ha lyssnat på den här sändningen, så är det någonting som man märker av, att det är väldigt många som har mycket hjärta för det och många minnen är kopplat till det och så. Nej, så det är klart att det är trist, men det är heller ingenting vi kan göra. Vi måste ju följa de reglerna som finns. Men det är jättetråkigt såklart. Du, vi har ju Thomas Stenström, idrottschefen på Svenska Orienteringsförbundet, med oss tidigare här. Och vi pratade lite grann om 10 mila 2020, där det har varit tydligare i er information att det blir inget 10 mila i Kungsängen i år. Men blir det något 10 mila överhuvudtaget i höst? Vad kan du säga i dagens läge, Martina? Nej, men än så länge så tittar vi på möjligheterna för att få till någonting under hösten. Och det som vi har kommit fram till är väl egentligen att praktiskt så kan vi nog fixa det. Men ett 10 mila kräver ju också sin planering. Det är kartor och det är banläggning och det är tillstånd hit och dit. Så att, än så länge så är dörren öppen. Men självklart så vi följer ju Folkhälsomyndighetens instruktioner och tittar och funderar och sådär, så att vi kommer behöva ta ett beslut här ganska snart, väldigt snart, men vi hoppas fortfarande. Det är så att det finns mycket hjärta bakom, vi vill jättegärna få till någonting, men vi får se. Avslutningsvis, Martina, om du tittar framåt 10 mila i framtiden, vi har ju tittat på arrangemangen här, Valdemarsvik nästa år, 2022 Örebro, Onnaboda, 23 är i Skellefteå. Men i tävlingstekniska termer och formatet och annat, vad pratar ni om just nu? Kommer det bli några, eller ske några större förändringar i konceptet 10 mila framöver, vad du och ni tror just nu? Men det är någonting som vi diskuterar och utvärderar, samlar in feedback från deltagarna, och arrangörsföreningarna kommer ju också med många bra idéer och så. Så vi försöker ju ha en kontinuerlig, tänka liksom kontinuerligt och göra små förändringar här och där. Vi har väl inga stora förändringar på gång, men diskuterar ju hela tiden hur vi kan utveckla arrangemanget. 10 mil är ju så mycket, mycket tradition och så mycket historia, så att det är någonting som vi också är väldigt måna om och vill utveckla. Vi måste liksom utveckla det hela tiden, men ändå ta tillvara på det som är lite kärnan i 10 mil. Så är det. Kajsa, tänkte bolla in dig lite grann här. För att en sak som har varit på tapeten, Martin, vi ska bara ta lite kort, vi ska inte lägga någon större tid på det ändå. Men det är det här med damer och natt. Kajsa, vad känner du i den här frågan? För att det har ändå varit en diskussion som har varit hyggligt levande de senaste 5-6 åren, ska jag säga. Ja, alltså personlig åsikt vet jag inte riktigt. Alltså jag tycker det är en ganska svår fråga. Och det är ju lite så här. Jag har ju inte någon personlig preferens för att springa natt. Så för min personliga del. Sen så kan man ju fråga sig liksom. Jag tror att många driver ju frågan om att springa natt för damer. För att det är på något sätt. Alltså en del kanske gör det för att de vill springa natt. Och andra gör det för att de tänker att det skulle liksom göra att damerna får liksom samma status. Eller att man når liksom att man. För det är ju liksom lite det här att jag tänker att 10 mila är ju ett arrangemang som många andra. Man säger till exempel Vasaloppet, det här anrika arrangemang. Det är väldigt svårt att släppa
tappar liksom att så här, 10 mil har alltid gått på natten. Och så hamnar vi i dansstafetten då, där nu är det ju en del damer som springer på natt. Men den yppersta eliten och elittävlingen för damer, det är ju på dagen. Mm. Så det är ju liksom en lite svår fråga. Sen så vet inte jag om... Alltså det kommer ju, så länge vi har två separata stafetter, herrar och damer, så tänker jag att vi alltid hamnar i risken att herrarna kanske, i och med att det finns lite sådär... Alltså normen då från början var ju det en herrstafett, 10 mil. Alltså vi hamnar ju, vi kommer ju inte komma ifrån risken att herrarna kanske kan få mer utrymme. Så det måste man ju liksom jobba medvetet med, tänker jag. Men utrymme får ju damerna väldigt mycket. Ja, men absolut. Ja. Det får damerna också så. Men jag tänker mer det här att om man vill uppnå liksom att damerna ska liksom få på något sätt att man tänker sig att man upplever att det är en statusskillnad och att vi ska få samma status genom att vi springer på natten, så tänker jag att det behöver ju inte vara en garanti. Nej. Utan då kanske det är mer att det är andra saker man behöver titta på, så fall om man gör den bedömningen att det finns en utmaning där. Mm. Så jag tycker det är en jättesvår fråga. Ja, jag har absolut inget svar. Nej. Lång utläggning. Ja, men det är bra. Det är jättebra. Ja. Martina, är det en fråga eller en icke-fråga just det här som jag var inne på? För det har ändå funnits i vissa läger lite tankar åt det här hållet. Ja, alltså det är ju en fråga som kommer upp då och då, och som vi hör från deltagarna. Så att det är ju inte en icke-fråga, men den är väldigt komplex. Och det finns inga liksom tydliga svar på den frågan. Det är någonting vi har med oss. Det vi lärde oss, och det var ju några år sedan nu när vi gjorde vår enkät för damerna och natt, just vad lärde vi ju, så att men många tycker nog att damerna vill ska springa natt, lite som Kajsa var inne på, kanske också för statusen i tävlandet och sådär. Men det var inte alls lika många som kunde tänka sig själv springa natt. Och då är det så här, ja, och att göra en sån stor förändring. Jag menar, idag har vi 10 mila dygn. Visst, det är en kavel åt gången, men det gör ju att hela dygnet blir... Alla får sitt fokus under sin tid, vilket vi tycker är bra. Så att det är en komplex fråga. Det finns inget riktigt svar på den, utan vi utvärderar hela tiden och lyssnar på deltagarna och tar in och tänker. Absolut. Jättebra, Martina. Stort tack. Får vi se då inom den närmaste framtiden här om vad som sker i höst med ett eventuellt då 10 mila 2020. Mm. Tack så mycket, Martina Sundberg. Tack. Ifrån 10 mila föreningen alltså. Nu hörni, vi har fått in otroligt många svar och gissningen ska jag säga på Palmis färd där ute i 10 mil området som vi skulle använda den här helgen. Lars Palmis Palmqvist. Nu ska vi ta honom i mål och sen ska vi också avslöja om en stund vem som har varit närmast i tippningen vad det gäller hans löptid. Tillbaka till Tranbygge och Kungsängen. Ja, då har vi sprungit runt banan och tillbaka på Tranbygge. Ska vi sammanfatta lite hur det var i skogen? Ja, fint. Får vi säga. Men det gäller liksom att koncentrera banan. Jag märkte nu på slutet där så slappnade jag av lite grann. Jag fick lite ont knät, så att då var jag inte lika koncentrerad. Så det gick snett som tusan utifrån kontrollen. Ja, direkt här liksom. Ja, så jag fick liksom... Ja, vad var jag? Så det fick liksom styra upp det igen då efter ett tag då. Du har någon säkerheten själv med att springa på sträcket här, Mike. Ja, vi har slickat sträcket. Ja, om det är oftast. Jag körde några vägar på några ställen. Men något ställe borde jag... Jag tror jag skulle gått runt om jag hade haft ett bra knä. Då hade jag dragit runt lite hårdare underlag och sånt där. Men så tror jag det går snabbt. Det var lite kuperat på en sträcka vi hade som vi kör. Fick några branter där. Ja, men det är bara härligt. Ja. Det är lite stigning. Ja, men det det är så himla synd att inte få köra här nu alltså. Hur många timmar har du spenderat i skogen här uppe och framför vanläggningsskärmen?
Alltså, jag hoppade in, kom in i höstas där. Jag hade gjort de här grundbanorna. Och sen kom jag in och började köra ut och testa. Och kom med förslag på andra varianter på banor och sånt där. Och sånt. Och, så det har varit några timmar. Det är lite svårt att komma ut där. Det är eftersom det är skjutningar. Så att, det är inte när som helst man kan komma ut. Då, men de flesta helgerna i höstas var man ute. Eller då, sen har det varit lite med snö i vinter. Så det har varit väldigt tacksamt. Men klart, man har varit ute ganska mycket. Får vi hoppas att vi kommer tillbaka efter det här området? Vi måste komma tillbaka hit, alltså det är annars så jäklar. Ja. Vi sparar banorna. Vi håller tummarna för att det verkligen blir så. Det är ju fantastiskt terräng här ute. Och, ja, tillbaka till den härliga studion. Här. Ja. Hej. Tack Henrik Persson, tack Lars Palmes Palmqvist. Nu har vi fått en sluttid, jag avslöjar inte den just nu, men jag har en tid här och jag har en vinnare också. Men vi ska avslöja vinnaren om en stund på inte bara den frågan utan på de andra frågorna också. Jag kommer till er alldeles strax. Men nu såg ni lite grann av banor och terräng och sådär. Var du med och sprang, har du sprungit i det här området förut 2013? Det var det ganska nära. Ja, det gjorde jag. Och du var med och skulle också sprang 2013? Ja, det gjorde jag. För här är det ju väldigt snabblömt. Det är fint att vara på höjden. Mm. Höjderna. Ja, jättefint. Så att du håller med på honom, så var det synd att du fick köra det här. Ja, men det var väl en himla otur. Ja. Så är det ju. Ja. Men så är det. Så är det. Det är därför vi sitter här den här kvällen. I Falun och inte i Tranbygge Kungsängen. Nu ska vi anropa Schweiz för sista gången i kväll. Och en som avgjorde hela tillställningen i fjol, nämligen... Hello, good evening, Simona. Hi, nice to see you. Hello, Simona. How are you? Fine, thanks. How is it these times for you with this corona pandemic? Yeah, well, it's really special and there are no official trainings in Switzerland. So I'm training all alone and that's a bit boring sometimes. But yeah, I think I got used to it and now I'm enjoying the trainings in the forest. What are you doing? Because I heard something about some Strava project for you, Simona. Tell us. Yeah, I'm trying to get all the Strava segments to beat everyone there around my home. So that's a big project. Sounds very tough to me. It is sometimes, but there are also easy ones. But I suppose you have great memories 1 year ago in Glimåker. Look at these pictures from the third leg, the long leg for the women. What do you remember, Simona? Yeah, definitely. It was such a great day. I got so much energy and it was great running out there and I think I was always together with Tisaren till the end or till the spectator control and then I was suddenly alone and it was quite special then to come in as first runner and to hand over to the next runner in leading position. And your leg, it was very decisive for the whole relay last year. Yeah, I would say so. But it was also the whole team who was running great that day. So everyone did such a great job and it was a whole lot of teamwork there. So do we miss it much? We don't have any team Ila this spring here in Sweden. Yes, definitely. I had to go to the forest this morning and do my own team, Mila. So, I really miss it. So, how do you look forward now in this situation, Simona? How do you look forward? Yeah, it's difficult to look forward to anything because, it's a bit unsure what will happen this summer. So, I'm just looking forward to a lot of orienteering and I hope that the World Champs will happen in autumn. So, we will see. But at the moment, I'm enjoying training and
taking the chance to get better at my weaknesses. So yeah, there's now a lot of time to work at that. So nice to have you, Simona. Have a nice evening and see you somewhere in the future. Thanks, same to you. Bye. Yeah, bye-bye, Simona. Simona Ebersold, alltså Tamperen Pyryntö. Hon springer ju för TP förresten beroende på att hennes pappa, trefaldig världsmästare i stafett med schweizarna där på 90-talet, 91, 93, 95 var han i schweizarna, tre raka faktiskt, med Christian Ebersold, pappan i en utav laget där. Det är därför, och han sprang för Tamperen Pyryntö, det är därför Simona springer för TP. Så är det. Nu hörni, så är vi, nalkas vid slutet, bara så att ni vet det. Jag har en lapp här med vinnare, men först så ska vi avslöja en annan sak, och det ska vi göra i samband med att vi anropar nästa gäst, och det är Björn Reger från Mila. Pannlampor, ni vet. Hallå Björn! Hej Per! Hallå, hallå! Hej. Nu börjar det faktiskt mörkna lite grann, börjar bli pannlampstid verkligen här i Falun. Ja, det är det här också i dina gamla hemtrakter i Haninge. Ja, underbart. Ja, det låter det, det är den här fina skymningen precis före kolmörkret. Ja, precis. Du, vi ska gå på den här lilla diskussionen först innan vi avslöjar vinnaren på den där bilden som ni tog i veckan ute i Brantbrink där för att den här pannlampsreflextiden. Men vi ska ta en liten diskussion här. Vi har Joakim Svensk och Eskil Kinneberg och Kajsa Risme med oss här också. För att vi ska driva en liten tes här Björn nu. Det här med reflexer eller inte i nattorientering nu för tiden. Vad är din åsikt Björn? Jag tycker att reflexerna på stora tävlingar som SM och 10 mila har spelat över sin roll. De gör det faktiskt orättvist i vissa lägen. Och det tycker inte jag är bra. Man ser en del reflexer på alldeles för långt håll. Och det blir ju faktiskt lättare än på dagen. Och det är så, jag tycker man ska se kontrollen när man är rätt. Men man ska inte se den när man är fel. Och det är man idag i många fall. Och kan se reflexen i alla fall. Men du sa det Björn, det är mer rättvist utan reflex. Vad lägger du i det? Ja, att man, alltså, kommer man i en viss vinkel så kan du se reflexen på flera hundra meters håll ibland med en bra lampa. Och det har ju nästan alla som springer 10 mila till exempel. Och till och med faktiskt med en ganska dålig lampa kan du också se den på väldigt långt håll. Det har vi testat ut. Men en skärm syns alldeles utmärkt på. Alltså är man i ringen så ser man en skärm väldigt bra om man är på rätt ställe och tittar på rätt ställe. Mm. Och det är, jag tycker det räcker. Man behöver inte se den på längre håll än så. Det finns också en intressant idé med de gamla hedliga lyktorna. Det sitter en sån här bakom mig. Jag vet inte om det syns då. I sändningen. Ja, det ser vi. De är jäkligt trevliga. Det kan vara någonting att återlansera. Ja, precis. Så är det. Men jag tänkte bara köra en liten kort gallup här. Joakim, svensk, reflex, lampa eller bara skärm? Vad tycker du nu för tiden? Vi är 2020. Ja, jag har faktiskt inte... Det är inte så att jag har suttit och svurit över att jag tycker reflexerna är liksom för starka, att det blir för lätt. Men visst är det... Han har ju en poäng, Björn. Så är det, man kan ju se... En reflekt på väldigt långt håll. Mm. De har man ju räddats av ibland på natt när man spanar lite så här, ingen koll. Eskil, vad tycker du? Jag vet inte vad som är rätt eller fel. Men det är ju något speciellt med den känslan när man inte vet exakt vart man är. Och så tittar man lite runt med lampan och så får man reflexen. Den lättnaden har man känt några gånger. Det blir inte helt detsamma på dagen. Så det är klart att det kanske blir lite lätt nu med bra lampor och så ibland. Men jag tycker också att reflexen är något som gör lite speciellt med nattorientering. Mm. Kajsa, har du någon åsikt eller? Ja, nej. Jag känner nästan att jag får passa på den. Alltså, jag vet jag tror jag inte. Passar också. Ja, vi passar på det. Vi passar på det. Men du har då grabbarna som är Jocke och Eskil Björn. Ja, men vad säger så här, nattorienteringens speciella karaktär ska vara vägvalsträckor och kanske vara noggrann och gå säkert. Och
Nu lönar sig inte det. Man kan sticka rakt på och de flesta fall så ser man kontrollen. Och det är lite slarvig orientering kan löna sig. Och det är väl synd. Mm. Det är absolut min åsikt. Ja, men det är jättebra Björn. Jag tycker att det här ska vara en debatt och en diskussion som ska hållas levande verkligen. För att det händer ändå saker och även i din bransch då med pannlamporna som bara blir bättre och bättre känns det som. Så är det ju. Du, nu måste vi gå vidare med till tävlingen här Björn. Du sitter ju på facit. Här har vi bilden först. Ja. Här har vi nu bilden som vi la ut på Teamiras hemsida. Och vad gissar du på, Eskil? Vad sa du, 45 va? 47? Ja, 48 kanske. Ja, 48 men kanske. Nu känns det lite långt. Okej. Jag vet inte. Du har ändrat åsikt alltså. Ja, det är svårt. Ja. Så ser den ut. Björn, nu får du avslöja, för du var ju med där ute när ni tog den där bilden ute i Brantbrink. Jajamän. Och vi har mätt med måttband kan jag säga. Så det är exakt. Bra. Och det har varit helt fantastiskt. Det har kommit 877 svar. Det är helt otroligt. Det är väl ungefär 777 mer än vad jag trodde. Och det var fram, men det var fram till klockan, det är ett bra pris också. Ja, det är ett fantastiskt bra pris. Det var fram till klockan 19, då klippte vi det här. Så de som har försökt kanske att svara efter det, tyvärr, ni är för sent ute då. Men jag kan säga så här, den medelgissningen ligger på 90 meter. Den kortaste gissningen, 10,3 meter, är tyvärr lite fel. Och den längsta gissningen är ännu mer fel, 6425 meter. Där är det väl måste vara någon felskrivning, Björn. Ja, det kanske är något kommatecken som fattas där. För annars måste man ju nästan ta hänsyn till jordens krökning på de avstånden. Men det rätta svaret är 122,2 meter. Och en tävlande är så nära som en decimeter ifrån. Och det är helt fantastiskt. Otroligt! Vinnaren är Maja Pettersson. Och grattis, du har vunnit en kanonfin lampa. Och vi kommer kontakta dig på måndag. Så du kan få den. Vet vi var hon kommer från, Maja Pettersson? Nej, vi vet ju inte det. För vi har ju bara mobilnummer och e-mailadress. Ja. Men hon känner nog igen sig själv om hon tittar på det här och har gissat en på 122,3 meter. Så det var bra gjort. Härligt. Ja, verkligen imponerande. Bara en decimeter ifrån. Ja, men kul Björn. Tack snälla för att du var med oss ikväll här. Underbart. Ja, tack så mycket. Med oss den här reflex- eller inte diskussionen framöver. Tack till Björn Reger där från Mila. Nu har vi en gäst kvar. Henne träffade jag tidigare i veckan nämligen. Och efter det så ska vi ha prisutdelning här. Eskil och Kajsa ska assistera med där med prisutdelningar på de här fyra frågorna vi har. Bland annat Palmis löptid där. Där är det också många som har svarat kan jag säga. Väldigt många. Det är ju en NV-sko. Den här rekommenderade ju Eskil. F2. Forest 2 va? Ja just det. Forest 2. Så heter den. Men vi får se, ni får välja själva. Det finns olika modeller att välja på. Men som sagt var, tidigare i veckan så pratade jag med Caroline Olsson. Kommer här. Caroline Olsson, säger vi nu välkommen till Studio 10 Mila 2020. Tjena, tjena. Hej, hur är det? Ja, hur är det? Det är jättebra. Eller jättebra, men det är så bra det kan vara just nu. Jag är på ateljén och jobbar på, så jag får tänka på lite annat. Det är skönt. Mm. Du är på ditt ateljé där på Söder i Stockholm, utsikt över Gamla stan. Exakt. Det är, just nu är det jävla bygga nere vid Slussen, så det är det värsta dammolnet. Men annars är det riktigt fint att sitta här och glassa ut över Stockholm. Men du, vi kan väl börja i den änden, tänker jag. Du sitter alltså på jobbet i ateljén där. Vad håller du på med just nu? Kan du visa någonting? Ja, jag håller på med mina bägare. Jag har faktiskt precis laddit på botten idag. Så jag har gjort 6 stycken sådana här, jag vet inte om det är kokhud som ligger på, det är därför de är vita, det är liksom silverfärg egentligen. Så nu har jag liksom lödit på som en botten som jag ska ta bort kanten runt och sen ska det på en kant här uppe. Så ja, jag har lite att jobba med i alla fall. Så jag tror det blir bra. Det ska vara typ som, alltså man kan använda det som vad som helst, drinkglas eller whiskybägare, vad som helst. Tycker du det är schyssta? Whiskybägare är ganska stora va? Ja, men man ska ju ha, ska det vara liksom.
Ska fan inte snåla alltså. Du, studio 10 mila, det skulle vara 10 mila precis den här helgen, Karro, blev det inte. Jag tänkte ändå 10 mila. Ditt första 10 mila minne, kommer du ihåg det? Oj, nej, alltså ja, det är ju lite kul för att alltså, du vet, jag vet inte, ganska många har sett det här på idrottsskalan, skoj om orientering. Och jag kände igen mig så jäkla väl. Alltså jag bara, jag minns bara ett lerigt gärde när jag satt och ville vart utvingad av mina föräldrar att åka med på någon jävla orientering som jag satt där i regnet och bara var arg typ. Så alltså jag minns inte, jag har säkert varit med på massa 10 mila och tjurat omkring. Så det är jäkla bra att jag bara har bra minnen nu. I slutet, när jag är äldre, då har jag lite bättre minnen. Så jag vet det, faktiskt inte. Nej, jag minns inte. Alltså. Nej. Men det är ändå märkligt att du fortsatte med den här idrotten trots den där leran och hur tråkigt det var. Ja, alltså, det är jättekonstigt när jag tänker efter. Det är därför många av mina kompisar tycker att det är så jäkla komiskt att det är jag som har liksom, i min landslag och fortsatt med det här liksom. Men just nu tycker jag att det är skitkul, så nu är jag så himla glad att jag inte gav upp det liksom. Mm. Men jag hade väl något driv av att jag ändå ville, jag ville bli bra liksom. Så jag fortsatte ju ändå, men så nu, ja, tacksam för det idag. Du, i dagarna är det nästan exakt 2 år sedan som Järla Orientering vann 10 mila i Nynäshamn med dig på sista sträckan, Karro. Vad minns du från den där dagen? För det var ju fantastisk glädje som ni visade. Alltså, det var typ en av de bästa dagarna i mitt liv. Alltså, jag satt och kollade på de här bilderna igår och bara... Alltså, jag skulle bara vilja gå tillbaka. Jag skulle bara vilja vara där igen. Alltså, jag bara, vi måste göra om det här. För att det, ska, ja, det var så sjukt kul. Och jag var så jäkla glad. Och allt ifrån... Alltså, all den här nervositeten innan och... spänningen under loppet och sen tills vi liksom går i mål och vinner, alltså med det här laget, det var så jäkla coolt. Och jag är så jävla stolt över det där. Vi ser bilder nu ifrån den här sista veckan i Nynäshamn. Ja. Du gick ut som femma, Karro, och 1:26 efter Sara Hagström, och du var i kapp henne efter knappt 2 kilometer, så var du i kapp Sara redan. Du var i en otrolig form just den här tiden. Ja, det var det som var så kul. Alltså, innan på uppvärmningen kände jag bara, vad fan vad jag är i dåligt slag. Men jag minns, jag tror jag träffade Thierry på uppvärmningen och sa bara, men alltså, skämtar du? Jag kommer inte ens, alltså, jag kommer knappt komma runt. Jag vet inte hur jag ska, tänk om jag inte ser något på kartan typ. Och här verkar jag ha ett problem. Ja, men du gjorde det var nog det enda lilla problem jag hade. Ja. Men sen när jag började springa, jag bara, alltså jag... Det är inte ofta man känner att man flyger fram, men just den dagen känner jag bara, jag är fan odödlig alltså. Det är ingen som kan, det är i alla fall ingen som kommer springa ifrån mig idag alltså. Och sen hade jag sånt jävla flow, det var så gött. Det var sjukt kul alltså. Och en del i den här stora glädjen, Karro, för er och Järla, var att det här hade ni haft som mål under ganska lång tid, just det här 10 milat i Nynäshamn 2018. Ja, men det var till liksom hemma 10 mila kan man säga för oss liksom. Och vi har, alltså det är det som är kul, för vi har verkligen jobbat ihop länge det här gänget, och vi, alltså jag känner mig i alla fall, jag tänkte på det när jag kollade på bilden igår, jag känner mig som hemma med det här gänget, och därför kändes det så sjukt kul att vi fick vinna det här tillsammans. Och jag tror ingen av oss tänkte så här, wow, vi kommer vinna 10 mila nu sen, utan vi bara någon gång jäkla ska vi stå högst upp liksom. Och så var det så kul att det hände just då. Alltså. Mm. Jag tror jag aldrig jag kände mig så lättad som när jag sprang. Alltså VM visst, men det var ju ändå spurt med spurtstid. Men det här lättnaden när jag såg mina lagkamrater där på bron eller efter bron var helt sjukt. Alltså. Så jag var så jäkla glad. Avslutningsvis, Karro, för dig personligen, går det att jämföra VM-guld? Du har ju 2 stycken stafett VM-guld, en sprint och en i skogen då förra året, det minns vi ju väldigt väl, plus då 10 mila. Går det att jämföra de här segrarna på något sätt för dig? Ja, men det känns ändå lite olika, för alltså, på VM är det som otrolig press, och jag kände väl också så här, vi, alltså på VM är allt så här, vi kommer inte vara glida med något annat än guld, så här, det är bara det som gäller. Och då är det mer så här en lättnad över att man, ja, men jag lyckades, jag gjorde jobbet idag liksom.
Men den här grejen var lite annorlunda, för då var det mer som att det var ingen som förväntade sig att vi skulle vinna liksom. Och jag tror inte vi förväntade oss det själva. Och därför blev det så en extra kick, att det var så jävla kul att vi ändå tog hem det liksom. Och kanske motbevisa för oss själva och alla andra att vi faktiskt vi klarar det här liksom. Så det, ja, det var lite annorlunda. Stort tack här då. En avslutande ja nej fråga. Ja. Tror det blir några orienteringstävlingar i höst för oss? Ja, det blir det. Ja, underbart. Ja, det är klart. Du fixar det. Ja, underbart. Stort tack, Karo. Hej då. Tack, tack. Ha det bra. Hej då. Hej då. Positivt där. Visst blir det tävlingar i höst, tror också Caroline Olsson. Det hoppas vi alla på verkligen. Det var vår sista gäst ikväll, i alla fall med den digitala vägen. Nu ska ni få redovisning av frågorna och pristagarna. Kajsa, där är prislistan. Mm-hmm, ja. Så får du hantera dem. Vi tar fråga ett först. Så får ni... svara, grabbar, innan vi delar, får ni försöka. Vad hade Palmes för tid, tror ni, på den här sträckan han var ute på? Hur långt var den? 10,8. 10,8 var sträckan. Ja, oh, men... kan man vi fick ju en liten indikation. 85 minuter. 85, okej. Okay. Jocke? Jag tänkte han pinna på, fint över hällarna. Men 80... Jag lägger 83, jag lägger lite under det. Okej. Okay. Ja, ni får plussa på 20 minuter ungefär. 103 minuter och 7 sekunder. 1.43.07. Och vi har hittat en vinnare som bara är... 7 sekunder. Ja, det är otroligt imponerande. Ja, det är väldigt imponerande. 1.43.00 tror jag att han hade tippat. Ja, precis. Och vem är det? Anton Frendelius. Anton Frendelius. Ett par NV-skor har du vunnit. Stort grattis. Om du inte har skrivit adressen i ditt mejl, så skicka ett nytt mejl med adress och sådär, så ska vi kontakta eller tussa ihop dig med de som fixar skorna. Du får en bok med också, det får alla förresten. Call Cool, Awesome and Educational. Den kommer också med till alla vinnare. Så är det. Okej, okay, då tar vi fråga nummer två. Och den var alltså, Skellefteå kommer ju bli det nordligaste teamilat någonsin då 2023. Men dags dato, vilket är det nordligaste vi har haft? Anna, vet jag svaret för att du har sagt det. Jocke? Nordligaste 10 mila. Ja, så här långt alltså. Jag tror inte det har gått längre norrut än Lugnet. Har du det? Nej. Nej, så är det. Så var det. Ja, Falun 2016. En vinnare där. Fråga två. Julia West. Julia West. Grattis. Det är en straightkompass. Den där straightkompassen är din. Plus boken då. Cool, Awesome and Educational. Det är en liten pedagogisk orienteringsbok här. Det finns väldigt bra. Göran Andersson är mannen bakom boken förresten. Bra, det var fråga nummer två. Vi tar fråga nummer tre. Fyra klubbar har ju fyra segrar i domkaven. Vi nämnde ju tre utav dem som har vunnit tre. Domnarvet, Stora Tuna och Tampereen Pyrunte. Men vilken är den fjärde klubben som har fyra segrar i domkavens historia? Du vet, Kajsa. Eller sa jag det? Ja, du sa det. Ah, okay. Men jag har glömt bort det. Ah, du... Så att vi kan ta det nu. Någon annan kan få. Har ni koll? Jag gissade ju på Halden. Ja, ah, just det. Vi körde en förut. Ja. Jocke då, har du någon susning? Må jag ringa vän? Fråga publiken. Ja. Ja, det var tuff. Alltså, jag... ja. Nej, det är NTHI. NTHI. På den tiden hette NTHI, nu heter de NTNUI. Men NTHI är det. Fyra segrar också. Mm. Så är det. Och vem kunde det? Då har vi en Linnea Edvardsson i Eksjö. Eksjö, Linnea Edvardsson. Jättegrattis. Åh, det var taggen. Sån här. Vi har ju inte så där jättemånga tävlingar i Sverige med EMI-taggen. Men det finns några. Men inte jättemånga. Men den här är ju otroligt bra. Autografer alltså från Helena Jansson, Emma Johansson och Tove Alexandersson på den där. Den är din, Linnea. Grattis. Plus en bok också. Och så har vi den sista frågan. Och då var det, vilken löpare har flest 10-mila segrar genom historien, 10-mila historien? Vilken löpare har vunnit flest gånger 10-mila? Det var den fjärde och sista frågan. Har du också en straight kompass här? Har du koll? Ja, du kan den. Ska du gissa? Jocke? Ja. Det är svårt där. Ja, jag ska... lite lurigt ska det vara. Ja, ja, ja. Ja. Flest 10-mila segrar. Ja. Men du kan väl, man kan ju göra det lite enkelt för sig. Halden borde ju vara adressen. Ja, de har ju nio segrar. Det. Ja. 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 Jag har någon tidigare Halden. Ja, det är en som har varit med åtta av de där nio segrarna. Är det Vingstedt? Tore Sandvik. Tore Sandvik. Ja. Tore Sandvik med åtta segrar. Vem kunde det?
Kajsa. Ulf Danielsson i Åmål. Mycket bra, Ulf. En stridkompass, den alltså, plus en bok kommer hem till dig vad det lider. Då så, hörni, tackar vi för Studio Team Illa 2020 här från Lugnet i Falun. Det blev som det blev i år alltså med detta coronavirus på agendan. Jocke Svensk, Eskil Klinneberg, Kajsa Risby, ta hand om er. Och så hoppas jag att vi ses någon gång framåt sommaren, hösten. Vi får se när det blir orienteringen och kanske, som vi har hört här under sändningen också, kanske ett 10 mila till hösten. Tack ska ni ha, hörni. Sköt om er allihopa så syns vi framöver. Hej då!